Socialstyrelsen, Peter Lundholm. Hejsan, hejsan. Det här är Uffe Bejerstrand här. Är det Peter Lundholm jag pratar med? Ja, det stämmer. Ah, toppen, toppen. Jo, hör du, jag ringde växeln här. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Ursäkta, jag ska bara trycka in min kod här. Så. Alldeles samma. Ja, nu ska jag trycka in min kod här. Ja, men... Jag ja, ja. Jo, du, jag ringde till växeln här och frågar om det är lite jobbig grej här, för att jag har blivit lite fått sån här amalgamsprängningar som det heter i tänderna och sådär. Och min syster, hon var tandsköterska, och hon blev ju sjuk av det här med kvicksilvret i amalgamet där. De stod och rullade i handen förr i tiden. Och sen ovanpå det då, så ja, det är lite små saker där med det här frågeställningen med fluor och sånt där. Jag tänkte bara ha 3-4 korta, schyssta frågor till dig. Tänkte om du kunde hjälpa mig med det. Okej, ska vi se här. 1. Amalgam heter det ju, med M på slutet. Amalgamsprängningar. Vad gör man åt det där så att man kan på något sätt hjälpa dem som råkar ut för det här? För att tänderna går ju av på, liksom, på höjden där och bara spricker, va? Och sen får man dra ut dem och så kan man inte äta, liksom. Och äldre människor har inte råd att fixa det där. Hur gör man då, tänkte jag? Ja, att det är ju fyllningsmaterial som man som har en viss livslängd, kan man säga. Aha. Okay. Och när den har suttit ett bra tag, så mycket riktigt som du säger där, så kan tanden spricka eller fyllningen spricka. Så det är ju känd problem med de fyllningarna. Ja, jag ringde till Tandläkarförbundet och där visste de ingenting mer när tandläkarna skulle ha semester och sådär. Så att det kändes lite meningslöst, det samtalet. Men det är känt, alltså, det här med amalgam. Ja, det är en känd egenskap hos fyllningsmaterialet, att det expanderar, alltså. Det gör att det kan bli spänningar i tanden, och att den då, som du beskriver det, sprängs, men det är inte riktigt, det är en långsam process, att det blir en spricka, och sen kan det då en bit av tanden lossna, och då behöver man fylla den biten som man fyller med en ny fyllning där. Ja. Men en liten fråga då, de här som råkar ut för det här, det här är ju inte ditt fel, så jag håller inte dig ansvarig för det här, kan jag säga. Men nej. Om man råkar ut för det här då med amalgamsprängning, va? Och då äldre, det sker ju oftast när man är äldre då, va? Och då har man oftast inte alls så mycket pengar, för man får en sån liten pension så att man knappt kan betala hyran. Och då tänkte jag så här, håller man på att jobba på det där på något sätt så att man ska kunna hjälpa de människorna som har hamnat i den här sitsen? Det är ju en fråga som ligger på en politisk nivå. Alltså, hur mycket av det allmänna ska vi liksom använda till att förbättra munhälsan? Och det är ju så att man har valt i Sverige då, och många andra länder, att satsa på unga människor upp till 23. Får ju fri tandvård. Och där har man ju lärt sig nu att det här amalgammaterialet, och det använder man ju inte längre. Mm. Varken på barn eller på vuxna. Så att, men om man tänker så här, det här med fri tandvård som du sa, va? Det är ju då... För det första finns ju ingen... Nu är jag ordklyvare här, ska du veta. Nej, men... Ja, när man snackar om tandklyvning så blir ordklyvning lite trevligt där. För att fri tandvård finns ju inte, utan det är ju skatten, va? Vi betalar ju för det, om man säger så. Och de här unga... Någon betalar ju alltid för liksom den... Och det är skatt. Tenten. Ja, det är ju skatt. Det är skatt. Men vi säger delar är ju skatt, och delar är ju någonting man betalar själv då i det vi har. Alltså vi vanliga vuxna
personer som över 23 då, vi betalar ju. Ja, men jag menar just det här med, det är ju våra pengar om man säger så, inte bara skatt, men det kommer ju från folket. Men jag tänkte det här med, om man satsar på de unga, och det kan jag förstå va, även om de inte har pröjsat en spänn för att få det, men jag kan förstå det, för det är väldigt viktigt. Nej, men de äldre då, de har ju betalt hela sitt liv, och sen fick de det här, amalgamet var ju som mycket annat vad det gäller sjukvård, så är det ju så att vi människor är ju levande försöksdjur i allting hela tiden. Ja. Och visst, det kan man ju förstå, för att man måste ju någonstans veta vad det är som händer när man gör vissa saker, men då måste ju också, jag tycker det allmänna måste ju ta ansvar då för alla de här stackars jäklarna som får den här grejen, för att du kan ju inte äta riktigt. Du kan liksom, man kan inte tillgodose sig liksom kosten, va? Det här är ju inte bara då, det är inte bara amalgamet, det är ju liksom även de här rotfyllningarna till exempel som man har kommit fram till nu, att det är, alltså det är jättefarligt i många lägen. Alltså man kan bli dödssjuk av de här grejerna. Ja. Hur ser man på det på Socialstyrelsen? Ja, nej, vi har ju inte den bilden som du beskriver där när det gäller rotfyllningar. Att det skulle vara... Det är klart att det är ju... det försvagar ju tanden att rotfylla den. Men att det skulle vara något väldigt farligt, just att alla rotfyllningar är av ondo, det har vi liksom inga bra bevis för att det skulle vara på det viset. Vi har ju ändå tittat med våra experter nu, alltså ja, hela tandvården egentligen har ju gått igenom i våra riktlinjer det underlag som finns för alla möjliga delar av tandvården där även rotfyllning då har ingått. Mm. Och vi kan inte hitta just den att rotfyllning alltid är en dålig behandling eller så. Om det var det du menade. Mm-hmm. Men om man googlar så på det här, just rotfyllningar, så kommer man ju snabbt till någonting som heter Tandhälsoförbundet, va? Och där läste jag någonting om att rotfyllningar är alltid fulla av bakterier som bildar gifter. Hela kroppen kan påverkas med kronisk trötthet, muskelvärk, ögonbesvär, tinnitus, tarmproblem och mycket annat. Och jag vet ju min tandläkare som jag hade förut, hon sa ju det att rotfyllningar, det är någonting man ska ta som absolut sista och helst inte alls, för att när en rotfyllning går sönder, det märker man inte alltid, då åker ut saker ifrån den här rotfyllningen. För det är ju en liten giftbomb som ligger där. Och det där tänker jag, alltså för vad jag känner bara spontant så här, det är att om man går tillbaka så lång tid som V.P. Holms-experimenten. Det gjordes ju av forskare och tandmänniskor kan man säga. Och det var ju ruskiga prylar man gjorde då, men det var ju jättesäkert och jättebra, och det var ingen som brydde sig, utan man bara körde på. Och sen kom amalgamet sen, som spränger våra tänder fullt med kvicksilver. Och där har jag också läst på det här stället, det här folkhälso, vad det heter nu, ja just det, Tandhälsoförbundet, ja, tack för att du rättade mig här. Att man tog inte bort amalgamet för hälsoskälet för människan, utan mer för naturgrejen. Att det inte är bra att det kommer ut massor med kvicksilver överallt. Och jag läste också förut att krematorierna tyckte det var jobbigt också. För om folk hade massor med kvicksilver i tänderna, så frigörs ju det när man eldar upp folk sen på slutändan. Och då tänker jag så här, kan det vara bättre att gömma, eller inte gömma, att glömma bort kvicksilvret i människan? Det kan ju inte vara bra att ha det i människan om det inte är bra att ha det i naturen, så tänker jag. Och då tänkte jag, hur pratar man om det då? För att jag är bara orolig liksom. Ja, du tänker den amalgamet som nu finns i den delen av befolkningen som har fått amalgam. Var det så du menar? Att varför rensar man inte liksom? Ja. Är det så du menar? Ja, bland annat. Och varför man ens stoppar in det från början? Nej, men nu gör vi ju inte det längre. Så att nu är ju det helt utfasat i Sverige och väl på gång även i övriga Norden skulle jag tro. Ja.
Men det var ju så säkert en gång i tiden, det är det jag menar. Det var så säkert och alla sa, det är klart amalgam är bra. Och då blir jag orolig när man säger att det här är så bra. Som nu fluoren till exempel. Om man hoppar mellan de här olika tre grejerna. Nu säger man att fluor är så bra. Och det visar ju sig att han som köpte in fluoren till de här bolagen, det var han som sålde det också från den här American Aluminum Company. Och det känns ju lite märkligt att det fanns ju inga utvärderingar eller uträkningar då när de började med fluoren. Det fanns liksom inga undersökningar på 20 år som visade vad det här ger i längden. Nej, det man upptäckte var ju liksom den här förebyggande effekten i och med att det finns, och det är ju inte fluor vi pratar om egentligen, det är ju en annan kemisk substans som heter fluorid. Mm. Och det, för fluor är ju ett kraftigt gift som är som en gas kan man säga. Mm. Men fluorid är ju en annan typ av som inte är lika giftig som fluor är. Men den här grejen som kommer från aluminiumtillverkningen, det är väl det som ligger i sakerna idag. Det är väl inte den fluoren som finns i naturligt vatten? Jag är inte expert på hur man tillverkar fluorid för dentalmarknaden eller för våra tandkrämer och liknande. Så att, det tror jag görs på något kemisk väg skulle jag gissa. Okay. Men där är man nog ganska säker på ändå att i lagom eller i rätt dos då, så har det en avgörande kariesförebyggande effekt. Va? Så att, sen är ju vanligtvis det viktigaste är ju det man har i sin tandkräm, att man borstar med fluoridtandkräm morgon och kväll. För att det spottar man ju ut också, så det är väldigt lite som kommer in i kroppen. Och det man sväljer av det åker ju liksom ut igen utan att ställa till det så att säga, de nivåer man får i sig då. Ja. Men om man googlar på det här så står det överallt på massor med ställen att den här fluoriden då, att det påverkar tallkottkörteln något jävulst. Och att det är faktiskt väldigt farligt. Och då tänker man så här, man har ju reviderat det här med amalgamet, va, och kvicksilvret. Då har man ju sagt nu att det var inget bra. Men det sa man ju då att det var jättebra. Och nu säger man att fluoren är jättebra. Finns det en möjlighet att man kan revidera det sen och komma på det? Att det här var ju absolut inget bra. Precis som... Det tror jag är mindre sannolikt vad jag vet utav den forskning som vi har idag så att säga. Alltså är ju fluoriden en väldigt viktig del i den munhälsa och tandhälsa vi har idag i bland annat i Sverige och Norden, de nordiska länderna. Mm. Där den här förebyggande tandvården och även tandkrämsanvändning är väldigt väl så att säga etablerad. Mm. Så har det ju väldigt bra effekt också. Men om man tänker så här, det här med fluoriden då, för att de har gjort experiment i nutid och där är det så att då har det visat sig att de experimentgrupperna som de har haft uppe då har det inte varit mer hål i tänderna på de som har bara haft fluorfri tandkräm än de som har haft fluor i tandkrämen. Och det är också någonting som man tänker så här... Om den första gången de la in fluor i tandkräm, då fanns det inga undersökningar på att det var bra. Och då tänker jag så här, om man sen kommer på att det där var nog fasen inte så bra. Och då har man redan varit med så länge och haft in så mycket i folk. Och det här stannar ju kvar, de här gifterna stannar ju kvar i folk. Alltså kvicksilver, om du får in det i dig, det är inte alltid att du får in det och sen går ut där bak igen. Utan det fastnar i kroppen. Mm. Och det gäller ju även fluoriden och allt det här. Så då blir man ju lite, alltså jag blir fundersam på allting när vetenskapen säger det här är säkert. Då jag reagerar på en gång och tänker, vänta, nu pratar man
lite fel. För att allting kan ju revideras. Och det gör man ju också. Man reviderar ju allting. Och då, alltså som jag känner... Ja. Det du säger är, jag menar, behöver man ju naturligtvis vara helt öppen inför. Särskilt om man, som vi, tar fram rekommendationer och liknande till både befolkning och till tandvårds och till sjukvården och så vidare. Så att där är ju de metoder vi använder för att ta fram den bästa tillgängliga kunskapen. Den tar ju hänsyn till nya rön, och det är ju mycket det som styr den fortsatta kunskapsutvecklingen. Men när det gäller de här frågorna som just du tar upp här med fluoriden och amalgam och rotfyllningar, så har det egentligen inte kommit några avgörande. Och när det gäller amalgam så är vi ju redan förbi, så att säga. Vi använder ju inte det längre. Det är också, det är en internationellt beslut som är taget också, att, som bygger väldigt mycket på, som du sa då, det här med miljö, hållbarhet och miljö och sådana frågor också. Men helt riktigt, vi bevakar alla de här frågorna i princip kontinuerligt med de experter som jobbar här. Men har ni samarbete med till exempel de här som heter Tandhälsoförbundet? För där går man in på det. Ja, vi träffar ju Tandhälso. Ja, vi träffar dem med regelbundenhet och bjuder ofta in dem i den dialog kring vårt arbete som vi har. På samma sätt som till exempel diabetes, de som har diabetes, deras föreningar och hjärtkärl och alla de här som stödjer då vissa områden i samhället, och så bjuds de absolut in i en dialog. Så att, men om man tänker då på de här experterna som Socialstyrelsen lyssnar på. Det är ju massor med undersökningar och massor med utlåtanden av då så kallade experter. Och Tandhälsoförbundet, där känns det mer som att där är ju massor med folk som i det verkliga livet har blivit drabbade. Ja. Och tandläkare som har sett saker och ting. Och då känner jag så här, skulle det inte vara smart att ha med de här på ett mycket högre stadie? För att det här med fluor, det är ju ingenting som är en liten grej. Bara ta med beaktning att den som första gången la fluor i en tandkräm gjorde det utan att veta ett skit om det var bra för tänderna eller inte. Och då tänker man så här, vad är oddsen om man lägger någonting som man inte har en aning om vad det är för någonting i tandkrämen och i munskölj? Det är inte min bild riktigt. Min bild är nog att man upptäckte och började titta på fluoriden och liksom förstod att det finns ju till exempel i landsändar som Uppsala var ju väldigt vanligt att man hade hög halt fluorid i dricksvattnet. Och det visade sig då att de hade mindre karies just i befolkningen i Uppsala. Och på samma sätt har det varit i andra delar av världen, med att USA där man har liksom kopplat ihop den här effekten. Och sen har man utvecklat då rätt nivå vilken typ av mängd man ska använda och så vidare. Så att, men det konstiga är ju fortfarande... Ja. Det konstiga är att man inte sen använder... Det tycker jag är konstigt, va? Att man inte använder kunskapen. Ta till exempel Vipeholms-experimenten. Där dog ju massor med folk. De har ju grävt upp dem nu bakom det här sjukhuset. De begravde dem ju där liksom i skymundan. Va? Då har man grävt upp dem nu. Det är ju en skam, tycker jag, för hela Sverige. Va? Det är inte bara för myndigheterna utan det är för oss alla. Liksom. Och speciellt om man tänker på vad de kom fram till då. Det var ju att socker kunde verkligen sabba hur mycket som helst. För de penslar ju tänderna med det. Ja. Då matar de bara med socker i stort sett för att se hur de sakta dog. Va? Men då tänker man så här, ändå trots det så tillåter man att sälja i livsmedelsaffärer som till exempel Coca-Cola och läsk. Som är liksom, det är så mycket socker så att det är nästan löjligt. Alltså. Det är ett sockerpaket man köper. Och det häller man i sina barn på lördagar och tycker att det var väl trevligt och ihop med lite kexchoklad.
Men där använder man ju inte det. Och då tänker jag, alla andra utvärderingar som man gjorde om det här med fluoren till exempel, har man gjort? Har man tagit vara på de utredningarna? För att jag läste ju verkligen i en seriös amerikansk undersökning så visade det sig att när de började med fluor så fanns det inga försök eller undersökningar överhuvudtaget, utan det var samma kille som sålde det från American Aluminum Company till sig själv, för han satt nämligen på den andra stolen i statsmaskinen, va? Och det var ju ett sätt att bli av med den här restprodukten, för det var så jäkla dyrt och anrika den, och då begravde man den i massor med människor istället. Och där borde man ju ta upp till diskussion att... Nej, jag känner inte alls till just den frågan. Däremot så är det min väldigt starka bedömning ändå att fluor i den mängd man har i tandkrämen är väsentlig för att vi ska kunna bibehålla den tandhälsa och munhälsa vi har idag. Och sen har du ju helt riktigt det du säger om socker, att det har ju många andra dåliga effekter också vad gäller våra övriga hälsa och utveckling av diabetes och hjärt-kärlsjukdomar och annan långsam dödlig sjukdom som är kroniska och sådär. Inte minst cancer och så. Va? Det finns det goda bevis för, men vi äter ju fortfarande våra semlor och tårtor och och på det viset, va? Så där kan man ju också lyfta frågan på ett politiskt plan. Liksom. Mm. Är det så att vi ska ha restriktioner eller lite för svåra, kanske lite dyrare eller någon skatt? Eller hur ska vi jobba med folkhälsofrågor när det gäller just den här biten när det gäller socker? För där är det ju inte bara munhälsan, utan det är ju framförallt kanske att man påverkar den allmänna hälsan mer om man skulle minska eller försvåra för sockerkonsumtion i samhället. Ja, det skulle ju räcka om det stod en stor skylt egentligen, när de säljer ju läsk, va? Till exempel bara läsk och godis, att det står en stor skylt att socker är hur farligt det är och hur många procent som... Ja, till exempel. Ja. Ja. Och verkligen avskräcka, för det gör man ju på cigarettpaketen, gör man ju så, men... Ja. Jag menar det. Jag håller med dig. Jag tycker det. Det är ju ett sätt att påverka som är också väldigt effektivt faktiskt. Fast då har man ju ett problem till. Det är att jag har ju vänner och bekanta som röker trots att de köper cigarettpaket med lungcancerbilder på. Ja, Och då kommer jag till nästa grej. Det är väl att socker och nikotin och allt det här, det är ju extrema gifter. Man kan ju nästan kalla det för att man är sockerknarkare liksom. Och då blir det svårt att bara skriva en lapp också. Ja, det är komplicerat det här, men det här med, som det här måste jag komma in på, det här med tandläkarna, va? För att vad jag blir lite rädd för, och det gäller ju liksom även nu med det här du har gått igenom nu med de här så kallade sticken i armen, det är att man får ut en så kallad sanning via någon slags, vad man kallar det för, dekret, jag vet inte om det kallas för det, men man får ut en sanning till alla de här, en så kallad sanning till alla tandläkare, och då suger de åt sig det direkt och säger, för det säger de flesta tandläkare jag har träffat, att fluor, det måste du ha. Och då frågar jag, hur vet du det? Nej, men det vet man ju. Ja, men hur vet man det? Jo, men det kan du läsa både där och där. Och då tänker jag, han vet ju inte, han bara är ju en papegoja då. Och tandsköterskan som sen säger, ja, jag hörde att du var orolig för fluor, men det ska du veta, det är absolut inget farligt. Och då tänker man, hur vet hon det? Det är för att hennes tandläkare sa det, som sa vad den här lappen sa, som kom från några som satt med en utredning som inte riktigt visste vad de skrev. De skrev vad de hade läst någon annanstans. Och så blir det följa John alltihop liksom. Den ena följer den andra. Jo, visst. Men det är ju så att vi är ju, har viss träning även i de tandläkarna, liksom att kunna ta till sig den forskning som ändå fortsätter att dyka upp vad gäller fluoridens positiva verkningar. Så att sen är inte alla väldigt fördjupat kunniga i det, men jag vet att vi har ju ett antal här som jag
jag är ju själv ingen fluoridexpert om man då säger så, men där är vi väl, där tycker vi väl ändå att vi har ett bra kunskapsunderlag i vad vi kan säga. Sen är det klart att man ska ju naturligtvis inte onödigtvis skölja eller blacka, eller om man inte har några problem med sina tänder, för då räcker det ju med bara vanlig tandkräm, och den spottar man ju ut, så att då behöver man inte ens vara orolig för att, om det nu skulle vara något problem med fluoriden, men så att man behöver ju bara fluorid om man har hål i tänderna egentligen. Okej. Men som i USA då dricker man ju även där, då häller de det i dricksvattnet. Det har vi inte i Sverige som tur är. Men i USA har de det. Nej. Och då undrar, ja. Vi kan inte införa det i Sverige om vi inte ändrar i de väldigt grundläggande, jag vet inte om det var till och med grundlagen. Mm. Så det får vi inte tillsätta. Men varför kan det vara nyttigt för dem? Men det är nyttigt för dem, men inte för oss. Då tänker jag, antingen har ju de fel och förgiftar sitt folk, eller så vi som missar det här med att hur bra det är med fluor i vattnet. Någon måste ju ha fel. Det kan inte vara så att det menar jag inte, det här, om jag låter irriterad så är jag faktiskt inte det, utan jag är bara nyfiken. Nej, jag kan förstå att det här är inte helt självklart. Jag läste precis en välgjord undersökning från England, där man också har selektiv fluoridering. Alltså man häller fluor i vatten i de områdena där det finns mycket karies. Alltså. Mm. Och det har visat sig vara väldigt, väldigt effektivt för att då minska lidandet. För det är ju också så att trasiga tänder och infektioner och barbildningar i munnen, det påverkar ju barn och unga och vuxna på ett väldigt kraftfullt sätt. Alltså man blir ju väldigt sjuk av att vara sjuk i munnen. Ja. Men om man nu häller fluorid i vattnet till exempel där borta, va? Det är klart, det rår ju inte vi för här. Men vem tar ansvar där borta då om det händer någonting? För om vi ser till exempel på narkolepsin, som var någonting, det här ska ni ta, det här är helt säkert, va? Och nu har ju ingen tagit ansvar ett skit för det, så nu har de stämt staten på, jag vet inte om det var 350 miljoner eller vad det är. Och det är ju ganska lite pengar egentligen för att få sitt liv förstört. Jag tror varje kille skulle få sig då 500 000. Men ändå, så man undrar, vem tar ansvar? Och att göra saker som ska gälla alla, att en liten klick människor ska bestämma över hela mänskligheten liksom. Att nu ska ni göra det här. Ja. Och sen går det åt helvete då. Och då sitter man där och bara, man kan inte ens ringa, som nu till exempel med amalgamsprängningarna, va? Det finns ju ingen som tar ansvar för dem, va? Ingen alls. Det är ju inte ditt ansvar, jag menar, du jobbar bara där. Men någon skulle ju ta ansvar för det här och säga det, att det här ska ingå i den vanliga sjukförsäkringen vi har. Liksom. Att det, får man tänder som går sönder, ja, då får man hjälp. Det är liksom så, va? Jag känner att det är... Man smiter från ansvaret och så kommer det nya gubbar och gummor hela tiden till riksdag och regering, va? Och de vet ju fan ingenting liksom. Jo, visst. Det är hemskt. Nej, om vi går tillbaka till amalgamet där, så är det i och med att det är bara gamla fyllningar nu som har i princip tjänat ut sin viss tid, så är det ju ingen garanti, utan man får ju då helt och hållet bekostar det själv. Så mycket som du säger. Att det är, och då har de inga pengar till det, va? Det är det som är problemet. De har alltså inga pengar för det. Exakt. Och då tänkte jag, Socialstyrelsen, ni ska ju stå på folks sida. Och det hoppas jag ni gör, va? Men hoppas man ju. Och men då tänker man så här. Ja. Ibland känner man den här vanmakten, va? När man ser statliga, både företag och myndigheter, som drivs av folk som inte riktigt har full koll, va? Och de här som har full koll, de blir kallade för foliehattar och alla möjliga dumheter. Ta till exempel bara nu det här med sticket i armen, va? Det var ju massor med folk som varnade för det här överallt, men de bannlystes ju på nätet, de bannlystes överallt. Men nu i Amerika, nu händer det ju stora grejer. Nu stämmer man ju Pfizer, man stämmer ju skiten nu av dem där borta, allt vad man orkar. För att, och då säger Pfizer, det senaste de sa nu, det är att
det är inte vi som lurade folket. Det var staten, government i USA, som tvingade oss att lura folket. Så nu försöker man att skylla ifrån sig, vilket är otroligt. Det är självklart det är både staten och läkemedelsbolagen som är skyldiga för det här. Va? Men då tänker man när det gäller tandhälsan, för det här är en sån här konkret grej. Alla vi som är över 50 bast, det bara spricker. Tänderna bara och donar iväg. För man hade helt fel. Man visste inte riktigt vad man gjorde, och så lyssnade man inte på alla de som faktiskt blev sjuka och varnade för det här med kvicksilver. För de sa det att kvicksilver, det är skitfarligt och det ska man inte stoppa in i kroppen frivilligt. Och nu är det fluor som man drar i sig. Och det sa ju han den här, du vet Arvid Carlsson var, han var ju Nobelpristagare, va? Han sa ju det helt öppet att ta in fluor i kroppen, det är helt jättedumt. Och vore det bra för tänderna, ja då skulle man behandla bara tänderna med det. Men då kommer man till nästa grej. Fluoren är det enda som fräter på glas till exempel, va? Det är så man etsar glas. Det är att man skriver med en liten penna på ett glas. Du vet, så då fräter. Då är det en annan kemisk. Då är det ju fluorvätesyra till exempel som är väldigt, väldigt stark syra. Fluorid, den har ju ingen sån reaktionsförmåga. Så att det är en annan kemisk. Men i USA står det ju på barntandkräm står det så här. Usch, vad arg jag låter nu. Det är inte alls. Men barntandkräm, va? Där står det så här. 2,5 centimeter, alltså en inch då, va? Om barnet sväljer det så ska man omedelbart söka upp akutläkare. Man ska inte vänta till dagen efter. Man ska åka direkt. Mm. Och det betyder ju att det är inte så jäkla bra fluor det här heller, liksom fluorid. Det här är alltså din... Nej. Man ska inte överdosera. Det är riktigt... Men då blir det ju som att du vet, om man tänker så här, oj, nu är det jobbigt. Om man tänker då, man tar alltså tandkräm och så gör man den så att den smakar godis. Och om du sväljer 2,5 centimeter när du är ett barn så måste du uppsöka en akutläkare för du svävar i fara, ordentlig fara, va? Och då tänker man så här, kombinationen smaka godis och livsfarligt. Alltså hela upplägget här känns ju som... De som står för lagen, om man säger så, vad som borde vara tillåtet. Hade jag varit en lagförare, då hade jag sagt så här: ska vi ha fluor i som är farligt, då måste det smaka skit alltihop så att de inte sväljer det åtminstone. Eller hur? För då sväljer man inte. Ja, men tänk dig själv om du är ung. Jag kommer när jag var liten. Jag tog ju åt Colgate. Kanske därför jag är så dum i huvudet, då har jag ingen aning. Men för, alltså det här är ju så, det är så upp och ner allting, va? Det är det jag känner, va? Ja, jag kan gå till 1000 grejer vad det gäller den här sticket i armen, va? För där har man ju verkligen sköna varianter. Att han som gjorde PCR-testet, Kari Mullis till exempel. Ja, men ni kanske inblandade det också, va? Han gick ut tidigt. Nej. Han gick ut jättetidigt och sa att PCR som jag har uppfunnit, det fungerar inte. Som att se om man har det här nya sjukdomen som alla pratar om. Och han som gjorde det här mRNA. Saken där, det här vaccinet där, han, Malone där, vad han heter, han varnar ju stort och brett och vitt för att det där får man inte hålla på med på det här sättet som ni gör, och ändå gör alla det. Och en del tror att det ligger en konspiration bakom. Jag tror att det ligger följa John-stuket, att någon på hög nivå tycker att det här är skitbra, så säger han det till sina gubbar under att det här är jättebra, och de kanske inte tycker det egentligen, men chefen har ju sagt det och chefen betalar lönen. Och så säger de till sina gubbar under dem. Och till slut kommer till den här lilla sjuksköterskan. Som säger att det är inga problem med fluor, förstår du. Om du tar fluorbiten då. Det är jättebra för dig. Men det har hon bara hört från någon som har hört. Från någon som har hört. Från någon som har hört. Och det är där som Socialstyrelsen, tycker jag, borde gå in och rensa upp i det här träsket. Och säga, nummer ett. Alla som har varit fått det här med amalgamsprängningar, va? Ni har rätt till samma vård som att du får ont i stortån. Så får du liksom hjälp här, va? För det här drabbar ju de här gamla människorna som inte har några pengar. Liksom. De kan inte ta lån. Men det du säger, precis. Men det du säger är ju att det är ju frågor som inte ligger... Där har ju inte myndigheterna eget liksom, mandat. Utan det behöver vara en politisk process. Och det har ju...
både föregående och nuvarande regering aviserat lite grann att det här med tandvården och även i Norge håller man nu på att utreda sin tandvård. Det kan ju mycket väl vara så att det så småningom ändras och mer liknar det vi har för hälso- och sjukvården. Alltså att man betalar upp till ett visst belopp och sen så är det inga kostnader mer. Fast beslutsprocessen, är inte den konstig? För att när man ringer till regeringen, jag ringer dit och pratar med dem ibland också och försöker få dem att se vad det är som gäller eller få reda på vad som gäller. Mm. Och då säger de så här, det här lägger vi ut då liksom i någon slags yttrande till myndigheterna. Och sen myndigheterna kommer tillbaka till oss och så tar vi något beslut då. Och då känns det som att först och främst när de lägger iväg det till er så vet de inte riktigt vad de lägger iväg. Det är nummer ett, va? Och sen när ni får det, då så behandlar ni det som fasen och så får de tillbaka det och då förstår de inte riktigt vad ni skriver. Jag har ju jobbat här i 4 år nu och var tidigare tandläkare och som då har jag ju lärt mig nu att det är fullt så blint går det inte till, utan det är ju en dialog kring många av frågorna och där experterna naturligtvis är delaktiga. Men är det nu så att man bestämmer sig att tillskjuta medel, alltså pengar är ju mycket man styr med här nu. Och nu ska det även tandvården få kosta, för att det är så ojämlikt. Det är så, alltså folk som inte har råd, de har sämre tandhälsa. Och det ser vi ju år från år och rapporterar till regeringen. Och ännu har det inte kommit något beslut. Va? Så att, det är ju fullt möjligt att åtminstone att det rör sig mot en bättre heltäckande tandvårdsförsäkring som mer liknar den vi har. Men vet du när de började göra utredningarna om amalgamsprängningarna? Nej, det känner jag inte till. Håll i det nu. Sitter du ner? Ja. I början av 80-talet. Och nu är det 40 år som har gått. Jo då. Det känner jag ju till. Och det har ju varit en lång och smärtsam historia, kan jag väl tänka mig, på många sätt. Men där är vi ju på ett sätt i mål med att vi har inte amalgam längre i tandvården. Och det ska vi, tycker jag, vara både glada och stolta över. Men samtidigt är vi stolta över kår också. Men samtidigt är vi stolta över fluoren till exempel, som också är ett jättegiftigt ämne som vi har i munnen. Och sen har vi rotfyllningarna där vi stoppar in saker i tänderna som sen läcker ut och som kan skada oss något jävligt. Det är så mycket folk som vittnar om konsekvenserna. Du vet, forskarna, de säger ju liksom, om vi gör så här så antar vi att det blir så här, för i våra matematiska uträkningar så ser det bra ut. Men sen kommer ju verkligheten in i bilden. Vad händer i verkligheten sen? Och där har forskningen tittar ju också på utfall, alltså vad som händer när viss behandling och vilken effekt den har och så vidare. Så att det är mer inte bara räkna eller djurförsök eller vad det nu kan vara man tror att det är, utan det är ju även utvärderingar av vad som händer när man tillsätter fluor eller fluorid och sånt som vi säger nu. Alltså hur mycket karies minskar och så vidare. Va? Så att, och när det gäller rotfyllningar så är det ju väldigt svår behandling. Det ska inte någon sticka under stol med. Och ibland lyckas det inte, och då måste man ta bort tanden. Men att många gånger så funkar ju rotfyllningen väldigt bra. Och låter den att man kan ha kvar en tand under en längre tid än vad man annars skulle kunna. Problemet är ju bara det att man vet inte riktigt när tanden spricker i bottenbiten där och levererar ut massor med gifter. Mm. Och det är först när man tar bort tanden och man ser, oj, nu blir jag frisk helt plötsligt, för jag är jättesjuk. Och det är det jag menar, att när man gör saker som blir, det blir liksom dolda grejer som kan hända utan att vi riktigt, vad ska man säga, man
Det blir snurrigt alltihop. Va? Vad jag känner i alla fall, ja, det är att allting tar så lång tid. För att förkorta det här nu, det här långa samtalet. Ska vi förkorta det? Nej, men allting, ja, tar ju så jäkla lång tid med riksdag, regering och myndigheter och allting. Och det är massor med delpropositioner och delgivningar och deltänkande och delbetänkande. Och till slut, ja, så vet inte den sista gubben som tar beslutet vad den första egentligen sa. För att det är så mycket folk inblandat. Folk som vet, men folk som också inte vet ett skit. Och ibland, ja, om den som inte vet ett, ja, skit sitter högst upp, då kan det bromsa de som vet lite mer där nere, va? För att vi behöver kloka människor i det här samhället, va? Och som det är nu så väljer vi in var fjärde år ett gäng amatörer. Och jag säger inte att man ska vara proffs, men man ska vara klok i alla fall. Ja. Och jag ser, ja, inte att oavsett färg som sitter där borta så är det inte kloka. Och jag känner så här, vi har startat någonting som heter Knapptryckarna. Det är alltså ett politiskt parti som vill ta bort hela den här byråkratin i toppen. Låta folket bestämma. Till exempel om folket fick bestämma själva, vad ska vi göra med alla som har fått det här med problem med sina tänder? Ska de få ligga under vanliga tandvården? Och då skulle ju folk, tror jag, jag tror det faktiskt, då skulle de rösta på att vi ska låta det ligga med. Och då undrar jag, hur kan man ha ett representativt system som vi har idag när de inte representerar folket i de här frågorna, utan här sitter de och bestämmer att ska vi ge ut pengar? Fan, det är ju våra pengar liksom. Det är så jag tänker liksom. Ja, det är våra pengar. Ja. Nej, vad fasen. Hör, det var skittrevligt att snacka med dig om det här tycker jag, för du känns ju som att du någonstans är lite tänkande där borta, och vi behöver ju folk som tänker till. Ja, men jag förstår och jag tänker, jag tar till mig och jag tycker det är jätteintressant att lyssna in faktiskt. Alltså det ska du ha tack för att du lättar på dina tankar och så. Ja, och du ska ha stort tack för att du släpper. Ja, men det var så lite, så att jag hoppas det löser sig i alla fall för din del om det är några problem. Ja, jag är så gammal. Jag är 70 år nästa år. Alltså, vet du fan. Alltså, det får man väl ta med sig ner i jorden det här. Ja. Men det är ju lite skrämmande att man... Det låter inte som att du låter yngre än så. Är det så? Vad snäll du är. Ja. Det kanske är amalgamet som har... Kanske är kvicksilvret som har gjort... Man blir lite kvick, va? Förstår du vad jag menar? Lite kvicksilver. Ja. Men nu är det du. Vad heter det? Toppen. Jag ska ringa vidare. Jag ska ringa även till Tandhälsoförbundet här och höra hur de känner om tillvaron och sådär. Ja. Hörru, stort tack. Jättetack faktiskt. Det var så lite och trevlig helg. Ja, detsamma. Ja, hej på dig så länge du. Ja, okej. Hej då. Hej så länge. Hej. Fanatiskt trevlig. Jag säger ju det. Det finns ju mycket trevliga människor. Men det är systemet. Systemet, det är liksom det. Ju mer jag ringer, ju mer känner jag verkligen att många människor är trevliga. Och tjejen igår som slängde på luren där på Tandläkarförbundet. Man ska inte blamea henne för det heller lite grann. För att hon kände sig lite inträngd, tror jag. Det är inte så lätt att säga att det är inte så många, inte någon typ kan någonting om tandvård. Utan det här är bara ett förbund, det är bara ett fackförbund. Och då tänkte jag så här, tänk man ringer till fotbollsförbundet. Och säger det att, hör du, de här nya fotbollarna, de är lite för stora, va? Och då säger tjejen i växeln där, ja, nej, jag vet inte så mycket om det där. Ja, men kan jag ringa prata med någon som vet någonting om fotbollarna då? Och så säger hon då, nej, det är ingen här som vet någonting om fotboll. Larna. Det blir lite fel, va? Så därför kände jag att igår blev det så konstigt, va? Så att jag har inga kommentarer faktiskt riktigt. Sen det där med karma som jag råkar säga, det är klart det var lite klantigt sagt, va? Men det är samtidigt tycker jag ett ord. Och det är ju faktiskt så, om man sitter med någonting, man sitter med ett jobb, om man sitter där och som den här killen till exempel, han var ju intresserad. Och hade jag sagt till honom så här att, hör du, ska du inte bättra på ditt karma genom att kolla upp det här med amalgamsprängningen lite mer? Då hade han ju bara garvat. Det är ju så, men vi är olika allihopa, så jag ska inte säga att hon gjorde fel eller sådär. Det kan lika gärna vara jag. Tillsammans blir det lite fel, kan jag säga. Det skapar i alla fall ett garv. Bara det är ju bra. Ett garv förlänger ju livet, fast inte för henne kanske. Hon var inte så glad. Hur som helst. Jag skulle behöva ringa till den här killen. Men han verkar inte vara där, ska vi säga. Jag ska ta en samtal till här, ska vi säga.
Ska vi se om han är på plats idag. Det var ju inte igår. Jäkla trevlig den här killen som jag pratade med. Alltså, verkligen. Inte så mycket information direkt kan man säga. Så här, för att han har sitt jobb och han gör sitt jobb. Och så får han ju sina direktiv. Det ordet letade jag efter så länge. Han får ju sina direktiv från någon ovanför. Och även om han tycker då att ja, det där kanske man ska se med en nypa salt, så tar han det vidare, för det måste han ju göra, det är hans jobb att ta ut det till sina gubbar då, som själva då får ett direktiv då att skicka vidare till sina gubbar, och till slut kommer till den här lilla tandsköterskan som säger att ja, det är klart att du ska ha flår på tandborsten, det fattar du väl, flår är ju jättebra för dig, alltså du ska helst äta flår. Men ingen lyssnar på till exempel Arvid Carlsson då, som var faktiskt Nobelpristagare och sa att det där är ingen vidare pryl att hålla på med det där. Och det är ju väldigt många som har sagt det. Och sen om man kollar upp det där, och det kommer han att göra nu, den här killen som jag pratar med, som tycker jag var fantastisk. Vad heter han? Peter Lundholm. Han kommer ju kolla upp det där. För att innan de la ut flåren så fanns det inga undersökningar på att det här verkligen var bra. Det var bara ett turskott i så fall. Så att man kunde egentligen haft det i vad som helst. Och sen bara hoppats att det var bra för tänderna. Och sen kom man på, oj men titta, det var bra för tänderna. Men grejen är att det är svårt att backa bandet, va. Om man har lagt in det här i massor med munnar. Alltså det sitter ju fast i tänderna. Det är ju inte någonting du kan hänga av dig som ett par hörlurar. Kan du liksom ta av dig. Om du kommer fram till att de här hörlurarna ger dig nervskador. Då kan man ta av sig de hörlurarna, va. Men amalgamet som sitter i munnen. Hela munnen full med amalgam, va. Det kan man liksom inte ta bort. Och man kan ju inte komma ut sen efteråt med en undersökning och säga att det här var skitfarligt. För det är många huvuden som ryker, kan jag säga. Utan då måste man försvara det här in i dumhet. Ungefär som Coca-Cola och läsk, va. Det blir så stort. Alla barn har druckit läsk hur många år som helst. Speciellt de på Vippeholm. De fick mycket läsk, det kan man ju säga. Och det vet man ju vad som händer med dem. Men då fortsätter man med det, för att om man skulle gå ut med Vippeholms-experimenten ordentligt. Jag tycker, sett bilder på deras tandkort till exempel på varenda sån här läskautomat som finns. Och skriv, det här, så här såg det ut på Vippeholm när de hade käkat socker. Och så säger då hur många sockerbitar som är i den här flaskan som man tar ut ur den här maskinen som kostar 25 kronor då. Ja, då skulle nog folk tänka efter lite mer i varje fall. Trots att man är beroende av sockret så tror jag att man skulle tänka tre gånger. Det gjorde jag. Vippeholm fick mig att tänka jävligt mycket, kan jag säga. Det är en rysare. Det finns ett museum i Stockholm, tror jag ligger, som har bara hand om det här, Vippeholms alla fotografier och alla konstiga instrument de använde. Det är inte öppet för allmänheten. Det är mer som ett arkiv, va? Så man behåller det. Och jag pratar med den tjejen. Jag gjorde en ringning till henne som satt där. Hon sa det, jag är enda anställd här, det är jag som sköter det här. Som tur är så har vi fått liksom stöd så vi kan behålla de här grejerna. För att kunna visa framtidens medborgare om hur jävligt man gjorde det. Och man får inte glömma att det var experter under statlig försyn som gjorde det här. Och de här experterna, som det heter, de här forskarna. Alltså vi får inte glömma en sak, att forskare är inget gott ord. Det är inget ont ord heller. Det är bara ett ord. Ungefär som en bil. En bil kan vara bra, den kan vara dålig, den kan vara farlig, den kan vara ofarlig, va? Nej, inte ofarlig kanske, men den kan vara mindre farlig, kan man säga. Det är samma sak med ordet forskare. Det är ingen garanti för att det är någonting som är bra. Det är en snubbe som har gjort någonting. Dr. Mengele var också en forskare på sitt sätt, eller hur? Och han har många kompisar som gjorde likadana saker och gör fortfarande saker. Det är forskning. Forskning är inte gott eller dåligt. Det beror på vad man får fram för någonting och vad man har för syfte med forskningen. Va? Här sitter jag och låter som jag vore skitbra. Nej, nu ska jag ringa och se om han är här nu. Det är inte säkert, ska vi se här. Spännande. Kalle Brandstedt. Ja, men hejsan Kalle Brandstedt. Åh, är du efterlängtad? Det kan jag säga. Jaha. Jaha. Du, jag har ringt till Socialstyrelsen här och frågat lite grann om de här tre stora grejerna. Det är de här amalgamsprängningarna, det är fluoren och det är rotfyllningar.
Och jag är ju 70. Jo, alltså jag är 70 bass, så jag har ju råkat ut för allt sånt där konstigt. Så att då tänkte jag höra bara, hur ligger det till i det här med att man ska försöka få ersättning till alla som har varit utsatta för rotfyllningar som inte funkar, amalgamsprängningar som är jättevanligt, och för fluorskador som heter fluorosis bland annat, men det finns ju andra skador som också är ganska stora i det här. Hur långt har man kommit i det liksom? Vet du det? Alltså jag måste säga att jag har ingen koll på att jag ens bedrivit ett arbete med det. Oj. Det ska utgå en ersättning i det fallet. Ja, det gör inte det nej. Idag. Måste finns säga. Det väl inte. Men det måste väl någon som jobbar på det, eller? Gör inte det kanske? Tror du jag? Nej, alltså det är, jag måste säga då, för att i sådana fall skulle jag säga att om regeringen skulle börja arbeta med en sån fråga, ja, då initieras det ju nästan alltid av att det någon myndighet. Det skulle kunna vara IVO, det skulle kunna vara Socialstyrelsen eller vad det skulle, men primärt kanske IVO. Jaha. Att de uppmärksammar att du vet att det kommer in väldigt mycket anmälningar av skador. Det skulle kunna vara löst ett patient, du vet, landstingen och kommunerna, så jag tror det fortfarande heter landstingen i det företaget, och deras gemensamma ömsesidiga försäkringsbolag. Jaha. Och sådana delar. Men vi säger så här att, det är ju inte ditt fel, du jobbar ju bara där, men vi säger så här att, jag är också opolitisk, så att du vet det. Så. Ja, det är bra. Det är jag med. Ju mer man ser de olika partierna, jag kom från vänstersidan en gång i tiden, men så läste jag vad Stalin hade gjort och tänkte, nej fan, där kan ju inte vara med i den klubben. Men ju äldre man blir, va, så blir man ju mer så här som att jag vill ha folkomröstningar på det här. Jag vill att folket ska bestämma om det är så att vi ska ha tandvården liggande under vanliga sjukvården. För att det är ju trots allt, det är konstigt att näsan sitter ju bara 3 centimeter från framtänderna. Om någon slår av mig näsan, då lagar man näsan på mig. Men om någon slår av mig framtänderna, då... Ja, men det fanns ju en diskussion kring det. Och det finns ju en, till exempel tidigavtalet, att man ska utreda tandvårdens högkostnadsskydd så att det är mer efterliggande hälso- och sjukvården till exempel och sådana delar. Men det här börjar ju på 80-talet, det här vet du redan, om amalgamsprängningarna. Ja, det är 40 år sedan som man har 40 år som man har på sig. Det är ju inte ditt fel. Men alltså de där nej, som... Nej, jag är 40, så att det var ju när jag föddes. Det var då... Ja, jäkla, du sa 40. Du är från Småland, va? Yes. Orrefors. Ja, det ser man. Ja, jag bodde i Kalmar i 10 år. Där har man också glömt bort det här R-et. 40. Det är 40 år. Det är roligt. Ja, alltså, jag skulle säga så här. Jag tycker att vi borde jobba aktivt för att förbjuda bokstaven R. Då skulle jag känna mig mindre utpekad. Ja, utifrån geografisk hemma. Ja, ja. Ja, jag föddes ju som sagt i Stockholm, och sen flyttade jag ner till Kalmar i 10 år, och jag har ju hört tejper, ja, band, så att du vet när jag pratar då, ja, så här. Men kanske du har hört, fast det kanske inte själva borde använda sig, men begreppet spää. Jaha, vad är det? Ja, du har aldrig hört det? Nej. det man spär ut joggen med då, spää. Fast det är viktigt att säga 2 L. Det säger man i Kalmar nu. Ja. Men det är så sjukt också, för i Oskarshamn där säger man väldigt stora R. Och det är bara 7 mil från Kalmar liksom. Ja, det är ju vanligt i Vetlanda, så det är helt annorlunda direkt också. Så jag vet inte, men jag antar att det var back in the day. Ja. Du vet, efter 10 år i Kalmar, vet du. Efter 10 år i Kalmar, då pratar jag så här ett tag. Nej, kom. Ja, det var bra. Sen gick det bort. Ja, men hör du, vad heter det? Ja, men återkring din huvudfråga här. Ja, det är amalgamsprängningar med amalgam och de problemen, va? Och sen fluor och sen rotfyllningar. Det är 3 grejer som, om man pratar med här tandhälsoförbundet då, de är ju, vad ska man säga om dem? De är ju, egentligen borde ju de vara en myndighet, tycker jag, minst lika mycket som någon annan, för att oftast känner jag att myndigheter, de utgår ifrån, man ritar på en tavla, man tar fram en kalkylator, man räknar ut någonting, va, och sen typ så säger man att det här, så här ska det vara och så här. Men Tandhälsoförbundet, det är dit man ringer när man har haft problem i verkligheten. Så att de här verklighetsmänniskorna, de här verklighetsberättelserna borde ju få komma upp till riksdagen och regeringen på ett helt annat sätt, och att det händer någonting. För som jag känner, de här problemen har ju, jag menar, snacket om fluor, vara eller inte vara, det har varit ganska länge.
amalgamet vara eller inte vara har ju varit väldigt länge. Orsakerna och verkningen och allt det där. Och så nu rotfyllningar, det är det sista nu. Det är ju ramaskri på nätet om folk som har blivit jättesjuka av sina rotfyllningar som spricker. Och där borde man ju liksom accelerera den här. Finns det någon möjlighet i helvete, som det heter, om man får svär lite? Nej, men att man verkligen accelererar i en ja, riksdag, regering och sådär. Alltså, jag ska ta med mig det här, det lovar jag. Men ja. Däremot så är det just för stunden det är jag opolitisk, så jag kan tyvärr inte uttala mig vad regeringen har för intentioner innan de själva har tagit ett formellt beslut, för då begår jag tjänstefel. Ja, det ska du inte göra. Inte med avsaknad av R, så ska du inte begå tjänstefel. Fast nej, det finns inga R där. Då blir jag dubbelt straffad i livet. Ja, faktiskt. Det känns ju otroligt. Ja. Och nu förresten... Ja, Orrefors, hör du. Du menar, vad händer med dem nu när elpriserna har stuckit åt helskrutta? Jag menar, du måste... Alltså, jag ska säga så här. Jag är ju gammal glasbås också. Innan tidigare ut. Oj. Så du vet. Men där i Orrefors, i själva... Det är ju bara märket som finns kvar. Okej. Okay. Glasbruket är ju helt tomt. Jaha, vad gör man? Köper du från Kina nu eller? Ja, Orrefors Kosta Boga, de ägs ju alla av Posten Jansson där. Ja. Men så att om jag har lite tillverkning i Kosta, det mesta görs i, skulle jag säga, i Kina, Indien, Turkiet, kanske i Laos och Thailand. Så när man köper en Orrefors vas nu så får man Made in China i botten på dem? Eller står det Made in Sweden fast det är gjort i Kina? Det där, eftersom min pappa också glasblåsare, så är det så att mina glaskanaler är inte de vedertagna, så jag vet faktiskt inte hur de ser ut eller vad det står i dem. Wow, ja. Vad häftigt. Ja, men vad kul att få prata med en människa som man tycker liksom lever uppe i... Ja, nu ska vi inte prata om det. Men jag har frågat några andra frågor ibland. Och ibland får man tag på folk som dig som bryr sig och liksom lyssnar och tänker. För jag ringer inte in för någonstans att säga att jag har rätt och du har fel. Utan vad jag känner bara, det är att hela systemet vi har idag, va, det är det som jag hakar upp mig på mest. För att det är många som snackar om den här djupa staten. Och det sa ju för sig han... Peter Hultqvist i ett osmart uttalande att han hade bra samarbete med det som sägs vara en konspirationsteori, men han sa det, han hade väldigt bra samarbete med den. Men jag tror ju att det beror på att systemet vi har i Sverige, det här som jag kallar för följa John, och följa John, det gör allihopa liksom, man följer alltid någon annan någonstans, va? Och det värsta är att den första Johnen, han följer nog faktiskt mammon, skulle jag vilja tänka, att det är den första gubben där högst upp, va? Och sen följer liksom de honom, och sen följer de honom, och sen lämnar man ut de här, vad ska man säga? Jag hade ordet alldeles nyss i skallen här. Man lämnar ut beskrivningar hur alla ska säga i vissa frågor. Så att när det gäller till exempel amalgam, det var ju hela vägen ner. Så att min syrra var ju tandsköterska. Så hon berättade ju för alla patienter som var oroliga att det här är ingenting att vara orolig för, som, för det här är bra. Sen blev hon kvicksilverförgiftad via amalgamet och är nu tvärsjuk. Så nu säger hon inte om det längre. Men, nej, men det förstår jag verkligen. Ja. Men jag lovar. Ja, och det menar jag med min tandläkare. Säger ju att du måste ha fluortandkräm, säger han till mig. Och det känner jag ju då. Hur vet han det? Jo, för han har fått ett litet papper där det står det. Och hur vet den som skrev pappret det? Jo, han fick en order att han skulle skriva ett papper om det. Och vem sa det till honom då, han som gav orden då? Ja, det fick han från en gubbe högre upp. Och sen går man hela vägen upp. Så ofta slutar det med någon kille som dyrkar mammon väldigt hårt. Va? För pengar brukar ju ligga... Oj, jag ska ta med mig det, för grejen är att man kan fundera på om man på sikt ska ge SBU något uppdrag. Om att göra något kunskapskartläggning inom området. Ja. Ja. Jag ska inte sno mer tid av dig. Jag skriver ju upp vem jag har pratat med, och då sätter jag ett stort A här. Verkligen. 5 plus. 6 getingar får du. Ja, bra. En guldstjärna i boken, det är det man vill veta. Ja, men det är det väl, det är det. Karma i slutändan. Ja. När man ligger där på dödsbädden så vill man ju inte att folk kommer fram liksom och planerar att gå till kyrkogården och kissa på ens grav, va?
Jag vill ha jag vill åtminstone få en flaggstång eller någonting, med en flagga med någon bild på. Ja, absolut, min, absolut. Det är helt sant. Det är en tand eller någonting. Du tar själv och du får en jättebra fredag bak. Du med faktiskt, måste jag säga. Ta hand om dig massor. Mm. Ja, detsamma. Hej så länge. Tja. Bang! Två stycken fantastiska människor. Jag säger det. Alltså, man kan säga vad man vill om djupa staten. Alltså, ja, jo, den finns. Absolut. Men vi har fel namn på den. Det följer John alltihop. Alltså, jag kommer fram till det så mycket. Va? Jag ska fan göra en religion i Sverige som heter Följa John. Men frågan är vem ska vara John då? Som inte drivs av mammon. Följa John borde heta Följa mammon kanske. Men det är inte alla som gör. Jag menar, han sitter där för annan lön. Och det, ja visst, och det gör jag med. Jag sitter inte här för att ha någon lön. Men det jag gör i verkligheten, det är ju för att ha en lön, va? Självklart. Oh, men det är så att alla får direktiv. Där har vi ordet, ja. Måste jag skriva ner det så jag inte tappar det igen. Det är skitjobbigt här. Direktiv. Så är det. Så, men nu har vi fått tag på fantastiska människor. Och då ska vi avsluta det här med att idag blir det lite längre. Det är en timme nu exakt. Jag visste väl det. Jag visste väl det. Men tyvärr grabbar, vi måste göra ett samtal till. Och det här är det bästa av alla samtal. Men jag måste säga att de andra två samtalen var överväldigande bra. Det är systemet. Det är systemet. Det är för mycket människor inblandade. Och så blandar man upp folk som inte kan. Med folk som kan. Och så blandar man in pengar i det hela. Och en människa som har väldigt mycket kunskap, han kanske inte har samma riktigt läge för att bestämma något. Och då kan man ju liksom inte uppåt säga saker alltid, va? För då kanske man inte får vara kvar. För då är man faktiskt ganska jobbig. Och det här gäller ju inte bara i riksdag och regering. Det kan gälla ett vanligt företag också. Chefen är en idiot, va, till exempel. Och sen som anställd då så tycker man att det här är helt galet det som sker nu. Va? Men så vet man att det är en känslig grej för chefen det här, tror jag. Prata inte om det. För då får du liksom, då får du gå, helt enkelt. Och då är man tyst. Och allting utgår från att pengar styr våra liv. Så enkelt är det. Och den som inte tycker det, den har nog inte riktigt förstått saker och ting, faktiskt. Ja, men det här var ju fantastiskt det här. Gud, jag tycker det här var kul. Nu har jag pratat med igår då med Elisabeth Alderberg då på, det var ingen höjdare kan jag säga. Det är nog en chef faktiskt för de flesta här. Eva Willman var ju bra, hon kunde inte så mycket men hon var ju trevlig och hänvisa till Kalle, det var ju suveränt. Och Kalle var ju en klippa, han skulle ta med sig där. Det är där jag menar också. De här ringningarna gör ju inte för att välta någon. De som inte kan och är svåra och lite småkorkade, de välter sig själva. Det är ju tanken. Jag vill inte välta någon. Men däremot en människa som Kalle. Han får ju 15 stjärnor i min bok. Även om han kanske ingår i systemet. Men det gör du och jag också. Det gör vi allihopa. Vi ingår i det här systemet. Vi röstar ju på de här som är Kalles chefer. Alltså de här riksdagsmännen. Det är vi som är faktiskt grunden till onda nästan. Men vi är ju lurade. Men luringen skedde ju för 100 år sedan. Det är där grundluringen skedde i Sverige. Grabbar, vi bestämmer allting, vi är på toppen, va? Men vi tänkte att ni ska sluta och kasta skit på oss. Så vi skapar det här med demokrati, va? Det är en bra grej, ser du. Men det ska vara representativ demokrati. Och de som representerar er, det är de som representerar oss egentligen. Men de vill fan säga att de representerar folket. Men vi är också människor här på toppen. Så att vi blir också representerade, kan man säga. Och i slutändan så var det bara de som blev representerade. Det är ju faktiskt så det är. Annars skulle inte Bilderbergmötet vara så populärt. Och där sitter ju pojkarna som bestämmer. Eller de som tror att de bestämmer. För det kanske finns ett lager till ovanför Bilderberg. Nu hoppas jag att de inte har fiskfel på kroppen och är gröna. Det finns en möjlighet. Det finns ju de som tror det. Icke till exempel. David Icke, han tror ju det. Det kan vara så. Han är övertygad till och med. Men jag är inte så övertygad. Fast det skulle inte förvåna mig. Inte en millimeter, för det är så jävla dumt alltihop. Så det kan mycket väl vara så. Men jag hoppas inte det, för då är vi chanslösa. För vi är inte så kloka, vi människor. Och är det en annan art som styr egentligen, så är de smartare än oss. Och då kommer vi aldrig kunna komma åt dem. Det är ju liksom typ moment 22, va? De är ju smartare.
Så vi glömmer det tycker jag. Vi tänker på att det finns någon i toppen där som ser pengar. Och jag ser ju en sån där gubbe i han Kill Bill. Farbror Gates. Jag ser ju en gubbe som är helt förblindad av stålar. Det lyser ju om han. När han säger att när han gick in i det här med vaxningen så fick han 20 gånger återbäring på sina satsade pengar. Och så ler han ju så att mungiporna kommer ju upp till öronen. Alltså det är helt galet. Han har fel i käkarna måste han ha. För han har något slags grin där som ser jävligt elakt ut faktiskt. Men jag tror inte det är det. Jag tror bara han är så blind och het på deg på något sätt. Och så vi vanliga människor, vi tror på honom då. Fast han är så för mig, han så uppenbart en supertrippad snubbe av sin egen framgång. För ekonomiskt sett har han gjort en jätteframgång. Men jag skulle säga att hans, när han går vidare sen så kommer nog många använda det stället som en latrin faktiskt. Sorgligt nog för honom och hans barn som inte kommer kunna gå närheten där för det kommer lukta så mycket illa. Just där han är. För att han är ju så illa omtyckt. I hela världen. Hur fan kan det vara kul att vara så illa omtyckt? Jag fattar inte. Inga pengar i världen skulle göra att jag skulle vilja bli så. Om någon säger till mig, du får 10 miljarder alltså, men du kommer bli illa omtyckt sen. Jätteilla omtyckt. Nej, håll bort de där pengarna från mig. Snälla, snälla, snälla. Det är ju rena parian liksom. Nej, usch vad jag snackar. Men så är det. Nu ska vi ringa det bästa samtalet och bra samtal här. Hoppas jag. För är det här ett bra samtal nu? Jag tror det kan vara så. Är det så är det ju bingo. Sen kan jag lägga ner den här verksamheten tror jag. Sen har jag gjort färdigt. Nej, det är inte så. Men alltså för idag i alla fall. Eller i alla fall för nu. Ska vi se här. Om det svarar på andra sidan. Jag ska ringa till Anna Lidmark. Hon är ordförande i Tandhälsoförbundet. Är hon. Och jag pratade med henne i förmiddags här och sa det att jag kommer ringa till dig nu. Och du ligger live och sådär. Jag tänkte att man ska vara snäll mot henne. För hon jobbar ju för oss, garanterat. Hon har ju inte lön från the government. Utan hon har ju lönen från oss vanliga människor. Som har drabbats hårt av det här med saker och ting. Ska vi se om hon är hemma nu då. Spännande, hoppas det. Tänk om hon inte är det. Skrämmande. Och det andra är Lidmark. Ja, men det är underbart. Då kommer jag ju fram ju. Ja. Det är ju för Bejerstrand det här. Tandhälsoförbundet är det här. Ja, jag vet. Jag vet. Det är därför, det är vilket sammanträffande. Jag slår det numret och du svarar på just det stället. Och att det är ju. Ja, var inte det himla smart? Det är himla smart, så att. Ja. Men jag har ju. Fast nu kan man svara var som helst. Fast jag är faktiskt på kontoret. Nej, det är jag med kan jag säga. Jag sitter i en liten studio här. Så att allting går ju live nu. Och det är ju bra. För att jag har ju sökt så mycket. Igår var det som att köra rakt in i en bergvägg på något sätt. Men idag är det som att någon har rullat ut mattan. För idag har jag pratat med två fantastiska människor som säger att det här ska vi ta till oss och tänka på. Det här med fluor och amalgamsprängningar och kvicksilver och rotfyllningar och sånt där. Så det kändes otroligt. Det brukar de säga till oss också, men sen händer ingenting. Nej, men det är för att systemet är ju så märkligt va, så att. Om det är någon som sitter, jag sa det alldeles nyss här, om det är någon som sitter där på lite lägre nivå och så tycker jag att men det här är ju konstigt, det här vi har fått det här, vad heter det, just det direktivet som vi har fått uppifrån. Då, om man säger det och baklänges då till dem ovanför som kanske inte är så smarta riktigt i det här, då finns det ju en chans att man får lämna sin plats helt enkelt. Det är väl det. Ja, kanske. Kanske, det är inte säkert så, men jag kan tänka, jag har jobbat på sådana ställen nämligen så där man inte vågar prata med chefen för att man tycker någonting om hur det är här nere på golvet och det tas inte emot alltid. Om chefen är smart, då tas det emot och då blir det ju bra va? Men om det inte gör det. Hör du det här med de här tre grejerna, man får fråga dig, är det mycket, men du är ordförande i det här Tandhälsoförbundet ju. Och det är väl ett ställe dit folk hör av sig om de har haft problem med
tänder och garnityr och hela tillvaron med sånt. Ja, det ringer många varje dag, det gör det. Och de har problem med, som du kallar det för, amalgamsprängningar. Ja. Fast vi kallar det för mikrosprickor i tänderna. Ja. Och det betyder att tänderna kraschar sönder för ingenting. Det är ju amalgamet som gör det. Och sen har vi folk som ringer för att de tror att de är sjuka av rotfyllda tänder. Och oftast så har de då kopplat kanske att de har blivit kroniskt sjuka eller något sånt där. Eller får kroniskt trötthetssyndrom eller någonting till när de rotfyllde en tand. Men ibland kan det ju komma senare också. Och sen har vi många som ringer för att de har titanimplantat. Och så kanske de har en guldtand eller amalgamfyllningar. Och då blir det strömmar mellan de här så det frigörs en massa titan. Och det kan ju folk bli sjuka av också då. Mm. Så vi brukar säga att metaller är av ondo. Man ska inte ha metaller i kroppen. Mm. Det sa du till en som precis fick en stent i hjärtat. Ja, jag vet. Jaha, inte. Ja, men synd om dig då. Ja, faktiskt synd om mig. Men du kanske inte har något amalgam kvar. Då kanske det inte blir så mycket rörelse. Jag har ju amalgam kvar, vet du, i en tand. Ja. Och den är så fullproppad med amalgam. Så varje gång jag är hos tandläkaren så blir jag förvånad av att han säger att den inte har sprungit loss än. Men, Ska ta bort det då. Ja, då har jag ju ingen tand där bakom. Men jag tillhör de där människorna som gör så här. Jag fick ju... Min syra var ju tandsköterska och blev ju kvicksilverförgiftad av att stå och rulla amalgam i handen. Mm. Ja, det var, hon var jättesjuk. Nu går hon med rullator till och med. Men då är vi det så... har ju en del tandsköterskor som vi hjälper också. Okej. Okay. För det är ju fortfarande de som blir sjuka. Men kan man göra henne osjuk av att komma i kontakt med någonting istället? Ja, alltså det är ju svårt. Hon har ju fått så mycket kvicksilver i kroppen. Men man kan ju jobba med att avgifta den. Det vet jag inte om hon gör. Men... Nej, hon har gett upp, tror jag. Ja, det är tråkigt. Ja, det är lätt att göra det. Vi kan prata om avgiftning sen. Men man kan avgifta kroppen på olika sätt. Okej. Okay. Jag kom på en grej för, ja, kan det vara 10 år sedan ungefär. Det var då de sa till mig, sätt in såna här stift med såna här titanskruvar. Och då kände jag obehag av att tänka att någon ska borra i mitt huvud liksom, med borrmaskin och sen trycka in massor med skruvar. Så jag tog ett beslut då när det kostade så mycket, så jag sa det, vet du hur mycket en fenderbas kostar, sa jag till tandläkaren. Nej, så, det kostar exakt lika mycket en väldigt schysst bas, alltså jag spelar bas. Som den här titanskruven kostar, och den vet jag att den kommer att ge mig massa glädje, det vet jag, så jag väljer den istället. Och då tyckte tandläkaren det var dumt, sa hon då. Men jag är jätteglad, och sen läser jag tagit bort tänder när de faller ihop. Jag tar inte och rotfyller dem, jag sätter inte dit massa med konstigheter, jag anpassar käket lite efter det, och sen ringer regeringen och säger, nu får du fan ta och skärpa er, gör någonting. På något sätt. Jag gjorde det alldeles nyss till exempel, och det känns som att hela apparaten som är runt allt vad tänder heter, det är precis som att det är en het tand att ta i. Men det är ingen som riktigt... Det känns lite korruption ibland, tycker jag, men det vet jag ju inte heller om det. Det är så mycket känslor ibland med. Tandläkare har ju fyllt med amalgam i väldigt många år, och då tänka att man har gjort folk illa med det känns kanske inte så roligt. Då kan det ju vara lätt att förtränga att det är farligt. Jag tror man gör det. Det skulle jag göra om man vet att jag är skyldig till, om man ger någon ett råd till exempel, va? Och det gör att han blir apsjuk hela livet. Och så tittar han på mig med sneda ögon och säger, hör du, det är ditt fel. Då kanske man... Det är inte alla människor som är så stora som säger, ja, det är mitt fel, så alla mina pengar jag har, de får du. Utan man jag tror man försvarar sin dumhet. Ja. Jag försöker undvika att vara en sån, men man kanske är en sån också, jag vet inte. Hoppas inte. Vi hade ju en tandläkare förut som hette Sten-Olof Grönqvist. Och han brukade säga att halva mitt liv har jag satt in amalgam på folk, och halva livet har jag tagit bort det.
Och så brukar han tillägga att under halva livet när han satt in det så undrar han alltid hur många barn han liksom har gett fosterskador då. Mm. Så det är ju inte så kul att tänka så heller. Nej, men man, han visste ju inte. Å andra sidan så, om man inte vet, och det gäller ju också idag speciellt med allting som har hänt de sista 2 åren här, eller 3 eller 5 eller 7 år. Det är ju att många visste ju inte, jag visste ju, men vi ska inte komma in på det kanske, men jag visste faror, så jag sket i det här som har varit narrativ nu. Va? Mm. Men en del gjorde inte det, bland annat min syrra till exempel, för hon visste ju inte. Alltså jag pratade med henne om det och hon sa, jag har ingen aning. För om man inte läser rätt grejer och lyssnar på människor som verkligen har brytt sig och verkligen tagit ut svängarna, då vet ju folk inte. Och det här med fluoren till exempel, det kan jag fråga dig om. Min tandläkare säger att det är jättebra. Och när jag frågar honom, hur vet du det? Då säger han, ja men det vet ju alla. Då har han ju fått någonting som heter direktiv uppifrån. Som i själva verket... Ja, men han har ju lärt sig det på tandläkarhögskolan. Ja. Så och alla tandläkare tror att det är bra. Och det är väl... Ja. Ja. Det kan man väl tycka är bra att de använder det då. Ja. Men vi ser ju att det är... Alltså man kan väl säga så här med fluor då, att det kan ju sätta sig på tänderna och laga små hål. Mm. Och det höjer också pH, så att pH är över 5,5 och då blir det inte så mycket kariesangrepp. Mm. Men skillnaden mellan att det är bra och där man blir sjuk och får hormonpåverkan är väldigt liten. Så att man, det är ju lite som rysk roulette då, att en del blir sjuka. Ja. Sen så kan ska man ju inte ha det. Sen kan man ju se också, du sa att det höjer pH där. Det kan man göra på andra sätt. Det är så jag ser mycket läkemedel idag som håller på med. Det finns alltid en naturlig väg att få till exempel det här med karies och sådär. Det finns ju en naturlig väg att kanske undvika det. Och socker är väl en del av problemet. Om inte annat så dog ju de i Vipeholms-experimenten jäkligt mycket i onödan men då, annars. Ja, det var hemskt. Men de fick ju bara socker då. Mm, bara. Eller godis. Ja. För att om man har en hyfsat basisk kropp och om man får i sig tillräckligt med vitaminer och mineraler. Och då handlar det om fettlösliga vitaminer för tänderna. D och K2 och A-vitamin. Och så handlar det om kalcium och fosfater och magnesium och kanske lite kalium. Och har man tillräckligt i saliven, då läker liksom kroppen de hål man får när man käkar socker. Okej. Okay. Och det här finns det en del forskning på. Bland annat så gjorde en svensk tandläkare som heter Sune Wikner sån forskning. Okay. Han menade att fluor hjälpte liksom inte på dem som var sura i kroppen. Utan, och var man basisk då fick man ju ändå inte några hål. Så att man behövde liksom inte det där fluoret. Mm. Nej, oftast är det väl så att nästan allting bygger på en peng, va? För vad jag läste mig till, det är att första gången de satte till fluor i grejerna så var det ju en kille, han var ju någon chef nästan på American Aluminum Company heter det. Det här är helt öppna grejer. Mm. Sen sålde han det till en kille på andra sidan, kan man säga, det är en kille i regeringens ställning va. Och den killen var han också, samma kille, han sålde till sig själv alltså. Och när han gjorde det så var det ett uttalande som var det att där fick vi iväg de här grejerna äntligen och det syns inte så mycket om det ligger lite grann överallt. Det liksom ligger begravt i en liten bit i alla människor. Men då hade de inte gjort någon utredning alls om att det här skulle vara bra för tänderna utan det var ju mer eller mindre en gissning. Eller det var inte ens en gissning, det var väl det att man tänkte att det här, där kan vi lägga det, skräpet. Och så får vi betalt för det också. Det är ju det, de får ju betalt för istället. Mm. Och de här grejerna känner jag då, om jag var kung i det här landet, då skulle jag vilja ha en utredning som man går till botten av problemet och verkligen kollar, är det verkligen så att det finns utredningar att fluoren skulle vara bra? För vad jag har läst så har man gjort tester där de som är oflorade med fluorade och enda skillnaden var att de som var fluorade kunde ibland få fluorosis. Det var den enda skillnaden. Det var inte fler eller mindre hål. Och då, de undersökningar som har gett lite positivt eller ska man säga minskad kariesfrekvens. Mm. Det är så lite så det är ju knappt statistiskt signifikant. Mm.
Vi tycker ju liksom att nu finns det ju andra alternativ. Så vi brukar säga att man ska ha hydroxyapatit i tandkrämen istället. Vad är det för någonting? För det hjälper också kroppen. Vad är det? Det är ungefär som tandens egen substans. Det är, man kan få det från musselskal eller ja, olika skelettdelar och sådär. Men det består liksom av det som tanden består av. Och istället för att flor hoppar in och lagar hålen så är det de här fosfat, kalcium och fosfater i den här hydroxyapatiten som hoppar in i hålet och liksom binder till emaljen, så att då har man lagat hålet. Mm. Och det här är ju mycket bättre, för det är ju naturlig substans och det är ingenting som man får biverkningar av. Vad får man tag på det då? Vad finns det? Påverkar hormoner. Vad finns det någonstans? Man får kanske gå till en hälsokostaffär eller köpa det på nätet. Vad heter det, sa du igen? Så ska jag skriva ner det. Hydroxyapatit. Och det finns olika tandkrämer då som har det. Tyt. Nu har jag skrivit det här. Och det måste vara minst, det ska vara minst 15% hydroxyapatit i det här. Okay. Och sånt här håller man ju på och forskar på nu. De håller på och forskar i Uppsala till exempel. Och har gett ut eller börjat sälja gel som är mot ilande tandhalsar. Och det är också den här hydroxyapatiten då, som ska liksom laga tandhalsen, kan man väl säga. Vilken tur att jag fick tag på dig. Okay, men, ja, du kanske behöver det också. Mm. Ja, det är mycket jag skulle behöva faktiskt. När man är 70 bast, då märker man det bara ramlar bort hela tiden. Och det har hänt grejer sen jag gjorde den här stent. Jag fick stenten utan att veta om det. Och det var någon som sa det, men om du hade fått bestämma skulle du sagt nej då? Och då sa jag, ja, det skulle jag gjort. Ja, men då fanns det ju en större chans. Ja, okej då. Men hur mycket större chans? Ja, det vet vi inte, sa hon. Jaha, men du sa alldeles nyss att det är större chans. Ja, men det är någonting vi tror. Jaha, där ser man. Ja, ja. Men hur som helst, det har hänt grejer nu. Jag har fått till exempel mina tår har somnat och jag får det kliar på benen jättemycket och jag får näsblod och huvudvärk och prylar efter den här stenten, så man känner lite grann att man är lite reglerad, kan man säga, i tillvaron just nu. Men det blir bättre. Men du kanske ska ta bort andra metaller då? Är det flera metaller blir det ju liksom strömmar emellan. Det blir liksom korrosion då. Ja, och det är det jag funderar på, den här tanden jag har som... Men det är den, å andra sidan, det är den tanden som gör att jag fortfarande kan käka någonting som tar emot, va? Ja. Annars får jag käka lingonsylt hela tiden liksom. Det är inte så gott. Hela tiden. Ja, det är väl kanske inte fel, men, men du kan ju ta bort den, så kan du ju sätta in ett zirkonia-implantat. Det kostar ju också lika mycket som din bas. Men, vad är det för någonting? Berätta. Det här händer grejer, nu är det bra. Vad var det för någonting? Titanimplantat består ju av titanlegering. Mm-hmm. Och det är 98% titan ungefär, så är det lite andra metaller. Okay. Och när du har den metallen, om du har guld eller amalgam, då blir det liksom... kan man säga, elektrokemiska spänningar emellan. Så då vandrar det titanjoner. I värsta fall, eller de ska ju liksom inte finnas i kroppen egentligen. Vi behöver ju inte titan. Men det kan vandra ner till naglarna, särskilt till tånaglarna. Så kan man mäta att man har mer titan i tånaglarna då. Och det är inte bra. Mm. Och titanet kan... Alltså, om man blir titanförgiftad så kan man ju få problem med bihålorna, man kan få torr hosta och man kan få problem med hjärtat och lite annat. Mm. Och skulle man vara allergisk mot titanet, då är det lite andra symptom. Vad ska man ha istället för titan? Finns det andra grejer? Andra? Och då tycker jag att man ska ha det här som heter zirkonia, och det är ett slags keramiskt material. Zirkonia är ju också en metall, men då upphettar man det till över 900 grader och då får en annan form liksom. Då blir det som glas, för glas består ju av aluminiumoxider, så det är också metall i det. Men då läcker det inte en massa metaller, för metallerna är liksom inbakade i den här massan då. Så att det är mycket bättre, och det leder inte ström, det leder, vilket titan gör, det leder inte värme och kyla, vilket titan också gör. Det är lite vitt, så det ser inte lika fult ut som titan om man har sådana implantat. Mm. Så det brukar vi tycka, att om man väldigt gärna vill ha implantat så ska man nog ha dem i zirkonia.
Man kan ju, alltså, jag slår mig blodig här nästan. Varför sitter inte, eller är du inbjuden ofta i Socialstyrelsen och Socialdepartementet och pratar om dina grejer? Nej, vi får nästan bråka för att komma med. Och det är flera utredningar där vi inte alls har fått med, vara med. Och där vi, när vi har bett att få vara med, så har de bara sagt att, ja, att vi inte är välkomna. Vi får svara på remisserna, säger de. Fast det är inte alltid så. Nu har det ju faktiskt de senaste åren har det blivit lite bättre. Ja, det är väl det att, vi träffar ju Socialstyrelsen kanske någon gång om året. Departementet är inte lika ofta, men politiker träffar vi också då och då. Ja, ja. Ja, undrar om det leder till någonting, kan jag säga. Men det är en annan sak. Nej, det gör det ju inte. Nej. Om vi tar det här med amalgamet som ju du har hållit på och pratat om nu, så finns det ju de här riktlinjerna för den nationella tandvården. Det är liksom riktlinjer, det är förslag hur man ska jobba med olika frågor och så. Och i förebyggande syfte så är det enda man säger där, det är det här med fluor. Man ska borsta med fluor i tandkräm. Ja. Ja. Och vi har försökt lägga in det här med de här hydroxyapatiten, men det har ju inte hänt något. Och när det gäller amalgam så var vi tidiga i den här utredningen och sa att det var viktigt att man gav riktlinjer för amalgamsanering och för hur tandläkare och tandsköterskor ska hantera amalgam när de borrar i det, när de putsar i det, för att det är ju en arbetsmiljörisk också. Mm. Inte ett ord om amalgam i de här riktlinjerna. Det är ju väldigt märkligt, för vi räknar med att det är ungefär 40% av befolkningen över 25 år som har amalgam. Och räknar man lite på det så blir det 3-4 miljoner människor. Det är rätt mycket. Det är många som får problem, om de får problem. Ja, det är många som får problem. Jag känner ju inte en kompis till mig som inte har haft en amalgamsprängning. Alltså det här är det mest, om jag säger till någon så här, har du alla tänderna kvar? Nej för fan, de drog iväg. Vad hände där? Ja, de sprack amalgamsprängningar. Mm. Och då när jag pratade med hon på Tandläkarförbundet var det va? Jag ringde dit. Jag tyckte lite synd om henne faktiskt, för att hon sa, jag kan ingenting om det här. Men finns någon annan som kan någonting om det här då? Nej, inte här. Och då tänkte jag, det är som att ringa till fotbollsförbundet och prata liksom om en fotboll va? Och de säger att fotbollar kan vi ingenting om. Och någonstans känns det lite grann som att det är systemet det är fel på. Inte personerna bara i systemet, utan det är systemet hur man, att ni inte till exempel, att ni inte har guldplats inne på Socialstyrelsen. För det är en stor skillnad tycker jag på att ha experter och såna här forskare som räknar ut saker va. Och det är oftast många av de här grejerna som de visar på bilder. De senaste två åren har man visat bilder till exempel på den här lilla killen ser ut, den här runda med de här små spikarna på. Då ringde jag och frågade, det är jäkla fina bilder på de där, hur tar man dem? Nej, de tar man inte. Vad är det då? Nej, det är animationer, allting du ser. Jaha, men hur ser de ut när man fotograferar dem? Det har vi inte gjort, så. Det vi räknar ut hur de ska kanske eventuellt se ut. Och då känns det som att om man då tänker på det här, att ni sitter ju med facit va? Ni sitter ju med, först räknar man ut hur någonting ser ut. Och sen kommer de här beslutsfattarna och beslutar enligt det då. Och sen kommer ju ni då med facit. Så här hände, det här blev det. Då borde ju ni sitta... Jag brukar kalla våra medlemmar för lite kanariefåglar i gruvorna, du vet. Ja, just det. För de... Våra medlemmar blir ju sjuka först. Ja, så är det. Och då borde ju ni men sitta dessutom på... Så ja, det borde vi. Men vi har ju dessutom bättre kunskaper ofta än myndigheterna. Och det vi har ju sorgligt. Koll och vi har ju mycket forskarkontakter runt om i världen och sådär. Så att det är nog så att det här är lite för jobbig fråga. Och det är väl det som dina frågor har visat också. Att man försöker bara lägga locket på. Det här är en icke-existerande fråga med amalgamet. Ja, både amalgam och... Rotfyllningar verkar vara detsamma, ja. Fast rotfyllningar är så nytt tror jag, så att amalgamet, det har ju 90% av mina... 97% av mina vänner. Nej, men 90% av mina vänner. De har ju insett att amalgam, det var ju bara skit och det där är farligt, det ska man inte hålla på med.
Floren, där kan man säga att det är ungefär 50% av mina vänner och bekanta är väl nere där nu och tycker att det där. Men rotfyllningar, när jag pratar med dem om det och säger att jag har läst massor med bra saker om rotfyllningar som inte alls är bra. Och då där tycker de flesta, och jag till och med polare som har sagt nej, men jag är rotfylld ändå, jag tyckte det var lika bra. Jaha, det ser man. Ja, men det... Men det är det här svåra. Du har ju tagit bort tänder. Jag har också tagit bort några tänder. Funkar men bra. Det är ju ja, men det är ändå ett svårt beslut att fatta. Det är ändå en del av kroppen, eller hur? Jo, det är det. Det kan vara lite traumatiskt liksom att ta bort dem. Och när tandläkaren säger att det är okej, att det inte är farligt. Då kanske man ändå gärna vill tro på det då. Även om man vet att det inte riktigt är sant. Ja. Det som jag tycker, det här är nästan lite humor över hela, men det svåraste att käka nu tycker jag, det är makaroner. Om man har smör på makaronerna, då sticker de omkring i munnen som om de vore livrädda för mig. Liksom. Man hittar dem inte, de bara drar. De är inte där det finns någon tuggyta, kan man säga. Ja, vad fasen gör man? Du får käka spaghetti istället. Ja, men det gör jag. Det funkar bättre, men då säger de som är kunniga på det att det där skulle ju fasen i för mycket. För det är sån här trasigt vetemjöl som de spaltade upp för några år sedan, massa år sedan. Och att det inte är bra. Så ska man äta, tänka, då äter jag potatis istället. Nej, det ska du inte käka. Men då käkar vi ris då. Nej, det ska du inte äta. Du ska bara äta kött. Ja, men fan, jag vill vara vegetarian. Ja, men då dör du, så det är kolhydrater. Men samtidigt så säger andra att kolhydrater, det är det du ska äta, så det, för att kött, det är en förruttnelseprocess i kroppen, va? Medan kolhydrater, det är nästan alla de här VM-mästarna i diskus och längdhopp och sådär. Du vet, de är alltså vegetarianer. Men då säger man att de... Fast det finns ju de som inte är det också. Det finns ju sådana här som kör med SHF-diet, så fettdiet liksom. Och det finns faktiskt de som klarar det också. Ja, jag säger så här, jag har ätit allt skit på jorden och druckit massor med läsk och käkat massor med godis. Och jag är en 70-åring, relativt trasig, va, men ändå ganska åtskick. Sådär, på begagnat marknaden. Men det räcker väl? Ja, det räcker. Jag är nöjd. Alltså, fasen, om man tittar på förr i tiden, farsan var ju gammal när han var 50, va? Och jag är 70 och känner mig som jag vore 69. 70 är ingen ålder idag. När man har kommit över 80, då börjar ju krämporna komma. Ja, mina kommer ju med... Om man blir 90, då är man ju gammal. Jo, det är så. Sen det är så mycket grejer man kan ta upp i det här, så att jag skulle kunna snacka med dig i flera timmar. Jag ska inte ta hela dagen för dig, men de här tre grejerna som jag tycker är viktiga då, det är just flor, amalgam och rotfyllningar. De tre grejerna... Men metaller ska du ta, metaller allmänt. Allmänt. Det är många som är känsliga mot metaller. Okej, okay. Där fick min stent en liten köra igen. Ja, men man ska inte ha flera olika, man ska bara en metall, då går det bra för det mesta. Är det så det funkar? En metall? Ja. Då ska jag beställa tid hos tandkäftis här nu för att dra ut den här läskiga saken. Vi har en liten film på våran hemsida med en kvinna som gick på Eastmaninstitutet, och hon fick 4, eller om det möjligen var 5 olika metaller. Och när hon fick den sista, som var titan, då blev hon jättesjuk. Hela kroppen pajade ihop. Hon blev kroniskt trött. Hon fick blåsor i munnen. Hon fick hjärtklappning. Hon trodde hon skulle dö massor med gånger. Hon fick värk överallt. Och sen... vården gjorde ju ingenting. Hon gick till akut och blev undersökt. Men de hittade inga fel. Och sen hade hon pratat med oss då. Så hon ringde till en tandläkare hon hade fått tips om. Och grät lite i telefon, och så fick hon väl komma dit på en gång då. Och så fort hon satt i stolen och tandläkaren hade tagit bort den här kronan, då kände hon att hon blev bra igen. Och det var alltså de här metallerna som pratade med varandra. Det blir spänningar emellan och det löses ut en massa gifter då, metaller. Kan den här lilla stenten som jag fick, nu kom vi in på personliga, kan den lilla stenten jag fick... ha utlöst. Jag har inga andra metaller förutom en, hade en jäkla massa amalgam. Nu har jag bara en amalgampryl kvar. Den sitter på höger sida där uppe och ser för jäkla tråkig ut. Kan den, tror du, sätta igång saker och ting? Den lilla stenten med kanske kompisen uppe i munnen. Har det skett efter du fick den där? Ja, allting hände efteråt. Ja, det tror jag. Hmm. Den kan ju, den där stenten, bestå både av guld och lite andra metaller.
Hoppas och, guld. Då vet jag inte hur de, ja, men då vet jag inte hur de reagerar ihop med varann. Men det är nog bara guld i den, tror jag. Ja, jag tänkte om ekonomin går åt helskotta i världen, så har man lite guld längst in. Kan man plocka ut det, så det är ju jättebra faktiskt. Skoja, va? Det är dyrt med guld nu för tiden. Ja, det är ju det. Nej, jag tror det är rostigt stål eller någon vanligt järnskrot de stoppar in. Men hur som helst i alla fall. Om man då tar bit för bit då, så vi så här. Man kan alltså då... vad det gäller titanskruvar kan man ta någonting som heter något annat som var bättre, som du som hette Zirconia. Med Z, va? Mm. Ja. Ja, för det var någon som skrev det så i chatten här. Så. Ska vi se här, Zirconia. Och sen vad det gäller rotfyllningar, så har du sett att det är många som har problem med det. Alltså. Så man kan nästan säga att det finns stora problem med det. Det är många. Många, ja. Du vet, det sätts in 250 000 rotfyllningar varje år. Det har du gjort i kanske 15 år. Så alla, nästan alla äldre har ju rotfyllningar. Inte jag. Då är det bakterier. Nej, du har tagit bort dem. Ja. Inte jag heller. Nej, min gick av på mitten. Så de släppte ut dem. Okay, ja, vilken tur då. Ja. Ja. Men i alla fall så är det bakterier i de här rotfyllda tänderna, även om de är bra gjorda. Och det som möjligen ibland kan klara sig hela livet enligt våra tandläkare, det är framtänder. För de har ju bara en rot, så där är det lite lättare att rotfylla. Och det kanske har varit framtänder då där man har slagit av tanden, och då är det ju inte fullt med bakterier i själva rotkanalen. Okay. Men kindtänderna, de har ju jättemycket rotkanaler. De kan till och med ha rotkanalsdeltan. Och det är klart att om det är ett delta som är finförgrenat, det kan man ju aldrig täppa till liksom. Och då när tanden dör, och sen är det dentinkanaler som går inifrån tanden och ut liksom på tvärsen. Mm. Och de är alltid fulla med bakterier också, för tanden är ju död. Det är ju ingen rörelse. Immunförsvaret kommer inte åt. Bakterierna ligger där och producerar gifter som kan komma ut på olika sätt i kroppen. Mm. Om man då tar tre stycken raka frågor så här. Kan man rena kroppen från amalgamet helt och hållet? Räcker det att man borrar ut händerna? Eller finns det kvar massor med skräp då på något sätt? Eller kan man rena kroppen från... Men det läcker ju alltid kvicksilverånga från alla amalgamfyllningar. Okay. Det gör det hela dagen, hela natten, hela tiden. Mer eller mindre. Så att man lagrar ju kvicksilver. Men en del har väldigt bra avgiftning. De blir ju inte sjuka då, utan de avgiftar kroppen successivt som det kommer in amalgam eller kvicksilver. Så först ut med urinen eller avföringen. Okay. Och det är ju jättebra. Det gör kroppen själv alltså? Ja, det gör kroppen själv. Mm. Och sen finns det ju de som har gener, det är liksom lite ärftligt det där, som gör att de har väldigt dålig avgiftning. De kan inte bilda så mycket av något som heter glutation, eller de kanske inte kan metylera som man behöver göra för att få ut det där. Och då lagras det i hjärnan och i fettvävnad och djurarna, inre organ, lite överallt. Och till slut blir ju rena organet så förgiftat, så att då kan man bli sjuk. Okay. Ska man avgifta då är det ju en rätt stor process. För då behöver man ju ha, det finns syntetiska kemikalier, men det får man inte använda i Sverige. Men man kan använda olika preparat, liksom. Det finns lite överallt om man läser på nätet och om man läser på vår hemsida också. Men man kan bli av med det mesta bara genom att ta ut det. Ja, man kan bli av. Och ju, ja, så att kroppen liksom kan jobba bort det. Men man behöver ju, alltså de här som har jättedålig avgiftning, de behöver ju hjälp. De kan inte riktigt klara det själva. Så förr i tiden hade man något som hette EDTA som man gav intravenös. Och man kan också ge C-vitamin, för det hjälper också till att avgifta. Är det efter man har tagit liksom bort själva... Efter man har tagit bort. Ja, för det är inte så stor mening innan då. Nej, för man måste ju ta bort det som första grej. Det måste vara första steget att ta bort det eländet. Ja. Och det hörde jag, hörde du, att de tog ju bort det i min undre vänstra del. Och då borrade de och hade sig, och så var det massor med vatten i halsen där bak, och så sög de upp det. Men när de hade gjort det, då läste jag att det är jätteviktigt
att tandläkaren lägger en gummiduk över hela munnen först, så att man, allt slafs som blir av det här amalgamet, att det åker ner och lägger sig i gummiduken så man kan ta ut det. För jag fick nog svälja allt. Nej, ut, fast kanske inte är jag så. Brukar säga att det är inte riktigt lika farligt att svälja det som att andas in det genom näsan. För så fort, vet du, kvicksilver, det förångas ju vid rumstemperatur. Okay. Så borrar du i det blir det varmt och då blir det jättehög kvicksilveravgång. Så hur gör man då när man tar bort det? Hur gör man då för att slippa? Som åker rätt in i näsan. Ja, men då ska man ha den där kofferdammen upp över näsan. Ja. Helst ska man ha en liten speciell sug som heter Clean Up. Fast den kan man inte köpa längre. Så att, men en del tandläkare har kvar som suger ut kvicksilverångorna. För det är ångorna som är farliga. Okay. Kofferdammen gör att man inte slungar in amalgambitar, aerosoler av amalgam i kindslemhinnan. Det är ju inte så smart heller. Nej. Och sen så ska man ha en utsug under hakan så att man liksom drar ner kvicksilverångorna till en reningsanläggning någonstans. Okay. Det här med att man har ett sug som drar ner kvicksilverångorna, det är ju väldigt nödvändigt för personalen också, för de blir ju också förgiftade. Jag tänkte på det, hans tandläkaren står ju ovanför där liksom. Då åker det ut i min mun och så åker ångorna in i hans. Då han står med sån här gasmask där. En del tandläkare blir ju väldigt sjuka. Vi hade en tandläkare tidigare som amalgamsanerade, men han hade alltid gasmask på sig. Han hade på sig gasmask när han började. Ja. Det borde, se, det borde skicka en... Du har ingen bild på honom när han står med gasmask där, för att det hade borde skicka Nej, en... Jag har faktiskt inte det, men det finns bilder från USA, för där finns det en... Vi har liksom, man kan säga att det är en tandläkarorganisation som vi också är medlemmar i. Men där har de ett helt protokoll för hur man amalgamsanerar. De har typ rymddräkter på sig för att de inte ska få någon kvicksilverånga på sig. De har gasmasker. Patienten täcks med operationsdukar och överallt som bara tanden är kvar. Jag tror vi har snackat färdigt nu. Jag skojar bara. Ja, det där är jobbigt. Fan, jobbigt. Det bästa ska man, om man verkligen ska göra det säkert, men sen är det ju också så att de flesta tål ju lite kvicksilver. Vi har ju en del som är så känsliga så att de kan inte ens vara i ett rum på ett föräldramöte för att alla föräldrarna avger lite kvicksilver. Men det är ju, jag tror jag har träffat 3 sådana under min tid här i Tandhälsoförbundet. Så det är ju väldigt ovanligt, så att de flesta tål ju rätt mycket och de avgiftas hela tiden. Och då behöver man ju inte vara så himla noga, utan då kan det ju räcka att man har kofferdamm och ordentliga utsug och att man kyler fyllningen med vanligt vatten och sådär. Man ska inte vara jätterädd heller. Ja, man skulle ju kunna... Det finns ju ett sätt att bli av med de här fyllningarna också. Det var att åka till Tyresö där jag bor. Och så blir du rånad och så får du en riktigt schysst käftsmäll som det heter. Så åker ju tänderna ut. Mm. Då behöver man ju inte tänka på det där egentligen. Då kommer ju hela grejen ut på en gång. Det var lite humor, va? Men det är lite svart humor. Men så är det faktiskt här i Tyresö. Det är lite mycket sånt just nu faktiskt. De sköt någon igår. Jag bara tänkte på det, för vi vaknade mitt i natten och det sa pang. Och då sa ju, där dog någon, någon arbetslös som jag alltid förr i tiden. Men här i Tyresö, då är det så ungefär. Det är helt sjukt. Eller några ungdomar. Ja, det är mest kids. Den som sköt förra gången här var 15 år. Han tyckte det var kul. Han hade fått uppgift av en annan större kille att här ska du skjuta så får du en tusing. Mm. Ja, jag tycker det där är jättejobbigt. Det är, det är inte bara tänderna, det är allting just nu tycker jag. Och som jag sa innan, det här, jag ringer ju runt och frågar många sådana här myndigheter och sånt. Mm. Och jag gör verkligen inte det för att försöka sätta dit någon och någon, utan det är själva systemet här. Det är bara att kolla på de här killarna som, vad heter de, SD va? När de kom in, då förändrades de, och det är av systemet. Alltså systemet förändrar oss. Och jag satt ju själv i Stockholms kommunalfullmäktige då i 3 eller 4 år. Jag kommer inte fan ihåg, det var massa år för mycket i alla fall. Och jag kommer ihåg det att det nästan förändrade mig. Nästan. Alltså det var ju så, man satt där och man ville ju vara kompis med de andra som var förändrade. Men som tur var så såg jag inte ut som dem, och de tyckte jag var konstig. Och det var min räddning, att de tyckte jag var konstig.
För hade de tagit åt det var väl bra. Ja, det var väl bra va? Så jag kunde sluta där och fortfarande vara för Bergestad. Nej, men det är väl också ofta så att makthavare har ju bara ja-sägare runt omkring sig. Ja. Det är ju lite svårare då också. Ja, och det är man svårt. Man bara titta på Putin där. Ja, men kollar man överallt egentligen. Det spelar ingen roll var man tittar. Så fort du kommer in i maktens korridorer va? Så är det ju så att man vill ju vara lite kompis ändå, även om man är olika. Mm. Och just när man träffar varann så är det lättare att bli kompis även om man inte tycker som den som man pratar med, så blir man det ändå va? Och då, så den här höga lönen man får det bidrar ju lite grann till att man köper en ny bil och så köper man ett nytt hus och helt plötsligt så säger folk att de ska inte rösta på dig. Har man lite skulder. Ja. Så, sen blir, så systemet är ju det som jag känner är fel. Det är inte människan i sig va? Fast i och för sig det är vi som har gjort systemet, så det kan man ju säga är vårt fel. Ja, vi bidrar ju till det. Och jag menar, tycker man att politiker inte sköter sig så får man ju själv bli politiker. Annars så, ja. Och sen, annars så kan man ju inte förändra. Så, att, nej. Så är det ju också. Nej, men sen är det här också, för att göra en lång historia kort nu då, det är ju det att de gör någonting för en viss peng i timmen. Så gör de någonting som de kanske inte är fullt står för. Men ändå, de har fått en ganska bra peng i timmen. Hyfsad i alla fall. Mm. Och så tänker man på att jag har hela mitt liv jobbat och fått en lön förut. Nu, gjorde jag inte det efter att John Lennon dog. För att, ja, det är en lång historia, men jag sa att jag ska aldrig mer ha en chef efter det här. Nu skiter jag det här. Så jag blev egen då. Men innan dess, då gjorde jag ju vad som helst för 100 spänn i timmen. Eller mindre faktiskt. Och det gör vi ju allihopa. Mm. Vi jobbar ju allihopa för 100 spänn i timmen. Och tänk om alla som sitter i ICA till exempel skulle rannsaka sig att de sitter, tar betalt för att sälja Coca-Cola. Och de som gör Coca-Cola, ja, alla människor är ju inblandade. Det är GMO och det är cola, det är socker, det är bekämpningsmedel, det är insekter och skit man ska äta nu. Så att, och alla är liksom, man jobbar för den här hundringen liksom. Och då det skapar det här systemet som är så kränkt faktiskt. Inte kränkt så. Alltså jag tycker ju faktiskt att det är viktigt att man liksom hjälper till så att folk vaknar upp. Och jo, men det är med åldern. Och veta det som är farligt eller det som inte är farligt. Ja. Men jag tror att det är åldern. Det är ju inte så lätt att ta ställning. Nej, men det är åldern också tror jag. För att ju äldre du blir, ju mer har du varit med om saker och sett saker. Mm. Jag menar, när jag var 20 bast, jag kunde aldrig tänka att det var fel att dra en Coca-Cola-burk eller två eller tre eller fem på en gång. Nej, men det tyckte jag. Ja, då är du yngre än mig med andra ord. Tror jag. Nej, jag är faktiskt lika gammal som du ungefär. Jag är född 54. Ja, jag är 53. Ja, men du är äldre än mig. Men vet du, jag var ju med i miljörörelsen och sådär. Det var mycket aktiviteter där. Ja, det var jag med. Den gången när miljörörelsen fast var miljörörelsen. Fast man hade en liksom, man trodde att det skulle bli förbättring. Mm. Så att det var ju mycket roligare då. Det sa vi alltid, att när vi får makten, vi som var då 20, 25, då blir allting bra, sa vi. Och sen fick vi makten och då blir det bara nästan ännu konstigare. För nu har vi massor med datorer som speedar på allt. Och det är säkert bra med datorer om de används på rätt sätt va. Och AI, det är ju en fantastisk grej om rätt människa har kollen på vad de håller på med. Men AI i fel händer, att det kan ju bli hur sjukt som helst. Ja, det är ju superviktigt att man sprider information, att man jobbar med att prata med varann, att man avslöjar, lite grann som du gör, avslöjar det som inte är så bra och försöker att hitta sätt systemet och förändra. Det är bra, ja. Det som kanske gör inte, systemet har vi ju byggt. Ja, liksom, det är så. Man kan ju inte heller bara skylla på systemet. Men det är det som gör att jag är säker. Det är det som gör att jag är säker. För en del säger till mig, jag har ju sådana här säkerhetspolare som jobbar faktiskt. Jag har faktiskt en som jobbar på FRA också. Eller har jobbat där. Mm. Och han säger det att du ska akta det sen. Du ska akta det sen. Nej, men jag tror inte det. För att alla människor jag pratar med i det här systemet, på något sätt så känns det som att det är systemet som är fienden och det är inte just en människa. Det gäller att man får att systemet inte ger en order till sådana som gör vad som helst för 100 spänn i timmen. För då får man väl hälsa hem tror jag. Men det är just, jag tror verkligen på att människan i grund och botten som är obetald, en obetald människa som inte har 100 spänn i timmen, som är kanske ganska arbetslös till och med,
är oftast väldigt snäll. Alltså jag träffar på otroligt fina människor. Men så fort det kommer in pengar i bilden så kan man jobba för både det ena och det andra. Liksom. Det är så. Mm. Så är det. Så är det. Hör du, nu ska inte jag sno hela dagen för dig. Och så att, ja, vad säger man? Nu har vi utrett lite. Lycka till, säger jag till dig. Jag tycker det är spännande det du gör. Ja, och tack för att du finns och att du står på. Du ska sitta med. Nej, nu hör jag på att säga en fel grej. Jag skulle ha dig med i regeringen. Men då tänker jag så här, då kommer du in i systemet. Fast det är inte aktuellt, vet du. Nej, jag vet. Men förstår vad jag menar? Jag har suttit nära den, men jag har inte suttit i den. Ja. Men jag är väldigt nära ibland. Jag körde lite demonstrationer där och så här, men ja, som sagt, det hände inte så mycket av det heller. Men hur hette det då? Tack massor, och det kanske blir så att man ringer igen. För att jag tror att de som... Vi jobbar vidare, eller hur? Ja, absolut. Och vi vill jättegärna att du gör reklam för Tandhälsoförbundet. Vi behöver bli fler medlemmar. Vi är inte tillräckligt många. Om du skickar över lite information om hur man blir medlem och lite länkar och sådär till mig, och det är enkelt, info@knapptryckarna.se, lägger vi upp en grej. För det här är ju det du gör, det är en folkrörelse, kan man säga, Tandhälsoförbundet. Absolut. Det är jätteviktigt. Ja, det är faktiskt jätteviktigt. Utan hälsa så kan man ju hälsa hem. Så läser man... Ja, och grejar man tänderna från början så behöver man ju inte ha några problem med amalgam eller guld eller titan eller något. Du ska läsa... Det är synd om de här som är lite äldre nu, som där det ju kan kosta, men det kan ju kosta 100-150 000 för en person att få lite snygga tänder, och det är mycket pengar. För en pensionär så är det en omöjlighet. I varje fall de här fattigpensionärerna. Ja, fast en del lånar på huset, och en del har väl fått ett arv kanske från någon annan släkting. Och det är många som ändå lägger de här jättestora pengarna. Men det sjuka är att om man får ett slag över ansiktet, va? Någon som slår en och rånar en, och så slår de av näsa och framtänder, så går näsan på försäkringen vanliga, men inte tänderna som sitter 5 centimeter ner. Det är lite märkligt. Men det är ju så, opererar du bort ett bröst, får ett bröstimplantat gratis. Har du problem med höften, får ett höftimplantat gratis. Men behöver du ett implantat i käken så får du inte det, får du betala det mesta själv. Mm. Och just de äldre är de som inte har råd. Det är ju det som är lite skabbigt. Jag tycker det är förfärligt. Ja, men vi driver ju den där frågan då för att tandvården ska ingå i det vanliga sjukvårdens högkostnadsskydd. Mm. Och det är ju just mycket med tanke på de äldre. För de yngre har ju ändå bättre tänder än så länge. Mm. Ja, så är det. Men blir man 65 plus så är det inte säkert att man har bra tänder. Nej, samtidigt som de flesta. Förr i tiden hade ju inga tänder kvar. Då hade man ju lösgaddar. Ja, Men nu har ju nästan alla egna tänder. Och då kräver det ju mycket tandvård. Och jag tror att en del av de här tandläkarbristerna, det beror på att äldre kräver tandvård. Det gjorde de ju inte förr i tiden. Eller för bara 20 år sedan, kan man säga, så gjorde de inte det. Sen lösningen på alltihop måste ju vara... Tandvården är ju ett plåster och en viss lösning. Men den stora lösningen är att vi funderar på vad vi stoppar i oss. Och hur vi lever och vad vi gör. Absolut. Det är ju det. Laga tänderna med kosten brukar vi hålla föredrag om. Den var jäkligt bra faktiskt. Den tror jag vi ska be alla som tittar just nu skicka upp massor med hjärtan och tummar. Jag tror de kommer göra det. Laga tänderna med kosten. För det är ju faktiskt så. Laga tänderna med kosten. Ät dig frisk helt enkelt. Och det kan man ju göra även om man har lite karies. Ja, du menar det? Men man får jobba lite. Det förändras om man lägger om kosten, så kan kariesen också hänga på i det svepet. Ja. Ja, nu ska jag ringa tandläkaren så ska han få montera bort en gall på mig. För att det blir inte bättre eller sämre, än mer eller mindre. Nej. Jag har ju alla framtänderna kvar i varje fall. Så ja, då kan du ju tugga med dem. Ja, det ser ut som man har massor med garnityr, men det har man ju inte. Det är när man garvar från sidan. Jag kan göra ett cirkustrick där, vet du. Jag kan stoppa in lillfingret, va?
bakom de tänderna som finns. Och så tuggar jag ihop. Man kan sätta små avtagbara proteser också. Liksom på de här framtänderna om man vill. Uh-huh. Om man ska gå bort så kan man ha dem. Ja, det gör man ju snart när man är 70. Eller om man ska tugga. Ja, men jag tänkte mer än att man ska gå på fest. Eller ja, men det blir ju, har jag hört. Det blir ju fest. Ja, det blir det. När man går bort så blir det fest, säger de. Det blir mycket bättre. Himmelriket och allt det där. Jag satsar på det. Då behöver du inte ha några löständer. Då kan du ha bara dina vanliga. Ja. Eller så smälter de när de väljer upp en. Men, var var vi någonstans nu? Ja? Men hur du ska ha det för... Ja, nu skulle vi säga hej då, eller hur? Ja, så var det, va? Jag ska kunna prata hur länge som helst. Men du, heter det? Sköt om sig så hörs vi igen. För att skicka mejlet till mig så gör vi stor sak av Tandhälsoförbundet. Ja, jag visste inte ens att det fanns innan. Det är det. Så jag tror många inte vet om det. Så vi ska verkligen sprida ut det här. Det är jättemånga som inte vet om det. Det är jätteviktigt. Det är absolut en av de viktigaste framtidsfrågorna. Mm. Vad jobbigt om ni sen blir en folkrörelse och konkurrerar ut knapptryckarna. Nej, jag skojar bara. Det är lugnt. Jag skojar. Två olika frågor, eller hur? Ja, egentligen samma fråga. Så vi bör egentligen jobba hand i hand rakt in i korridoren. Det tror jag mycket mer på. Ja. Nej, mig med. Jag tror på det med. Hör du, stort tack då. Så hörs bra, ja. Tack jättemycket. Ja. Jag vet inte hur jag ska säga det på ett bättre sätt. Tack. Mm. Mycket. Tack själv. Hej då. Ja, hej då. Halleluja. Nu ska jag fan bli religiös, tror jag. Vilken tjej. Aj, vad säger man alltså? Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det här pappret här, det är liksom... Det är fullkladdrat. Det är bara ett av papperna. Det är det senaste. Ska försöka föra in alla de här schyssta namnen och allting. Vad vi pratade om och allt det här. Tre stycken på sitt sätt fantastiska människor. Om man börjar från början då. Lyssnande. Massa humor. Viktigt. Men lyssnande. Och tog åt sig en massa, inte för att jag har rätt eller så, jag har ingen aning, kanske jag har eller inte, men lyssnade och tyckte att det var intressant, och det är intressant. Den dag man slutar tycka att det är intressant att lyssna på andra människor och deras erfarenheter, den dagen skulle jag inte vilja faktiskt leva mitt liv. Den dagen tycker jag de kan skjuta mig någonstans faktiskt. Men ja, sen gube 2 då. Regerings opolitiska. Ja, han var ju fantastisk också. Vad hette han? Första killen hette ju, det måste jag ju säga. Han måste ju få en eloge här. Peter Lundholm på... just det. Exakt. Peter Lundholm var den första där, ja. På Socialstyrelsen. Så var det. Och sen Kalle Brandstedt på Socialdepartementet. Stor eloge för att du lyssnade och för att du lyssnade. Och tog till det här och skulle ta det liksom lite vidare. Kanske inte rakt av, för jag kan göra fel. Men du lyssnade och ställde det mot dina egna tankar och så. Bra. Skitbra faktiskt. 5 stjärnor. Nej, 6. Både han och fasen, Peter Lundholm, ja just det. Jag säger ju det, jag har minne som en guldfisk. Mm, så är det. Men nu fröken här då. Anna Lindmark då. Det var verkligen som man har grädde på moset liksom. Eller man har... först tänkte jag säga toppen på isberget. Men ja, på sätt och vis är det ju det. På ett bra isberg med bra saker. Eller nej, kanske inte. Alltså isberg nere, men där uppe sitter någon som verkligen vet och kan. Som syn är hon lite avskild kanske. Hon skulle ju sitta med i riksdagen och regeringen. Men som jag sa förut, alltså, då blir man ju förändrad. Va? Och det är inte bra. Vi behöver ha... Det är som att sätta mig i Aktuellt eller Rapport. Eller någon av de andra. Mattikainen eller Aida Reva. Eller, ja, det är många... där ute som slåss mot väderkvarnarna, va? Men
alltså systemet, om man kommer in i systemet, det är bara att kolla på SD. De kom in i systemet och nu är de en del av det. Där dog SD liksom. Så det bästa de kunde göra egentligen om de ville bli av med knapptryckarna, det tar in dem i riksdagen. Men då tror de fel. För vår första och enda motion, det kommer ju bli, eller enda det kommer inte bli, men den största motionen är att ska vi verkligen ha riksdag och regering? Är det så? Och det är klart att då tror jag inte vi skulle få käka i samma matsal som de sen. Jag tror inte det faktiskt. Jag tror vuxenmobbingen skulle börja ganska hårt där. Så att det är väl därför de inte vill ha in oss, tror jag. Men vi finns ju redan i riksdagen. Vi skickar ju iväg 32 000 röstlappar. Bosse som var med oss förut, han tömde ju ut de sista 16 000. 16 000 lappar slängde vi på riksdagen, på trappan där. Och så hällde han ut de ytterligare 16 000 lappar på riksdagens trappa. Och vi har än så länge inte blivit varken stämda eller ingen polis har ringt heller. Och det var ju maximal nedskräpning. Men ingen har hört av sig. Utan de gick ut och sopade ihop de där 32 000 lapparna. Det var folk som var där och såg. Och bara in i svarta sopsäckar, in i riksdagen. Så vi finns nere i riksdagens källare som en skämskudde. Lite grann. Det ligger ett par stora säckar där med 32 000 lappar i. De väger 40 kilo ihop. Som varje 16 000 vägde visst 20 kilo, tror jag. Jag får med att det var så. Så det är tunga säckar. Det är säckar som väger 20 kilo var, två stycken. Och där ligger vi. Och jag tror att de här säckarna, jag tror att de ger någon slags karmakänsla åt riksdagen. Att det är inte bra det ni håller på med. Det var massor med folk där ute, flera hundra människor som gav sina röstlappar och sa det att vi vill in i riksdagen, vi vill bestämma. Jag tror att de fick en tankeställare där, och jag tror faktiskt det. Konstigt att det inte har spridit sig mer. Det var bara en där, det var väl han jag pratade med igår, va? Som så trevlig. Just det, vad heter han då? Exakt. Någonting, Benny va? Hette han inte det? Jag tror jag skrev upp det i alla fall. Jag har det uppskrivet på mitt digitala. Men ta upp det här, då slutar jag och se liksom det här. Och då blir det konstigt. Hur som helst i alla fall. En lång historia kort. Nu har det gått 2 timmar och 1 minut. Precis vad jag kände. Eftersom min gräns är 2 timmar. Så känns det som att det är dags nu. Det är dags nu att ta farväl. Det är dags att ta farväl och ta adjö nu. Sista dansen var för vacker, Apelsin. Allt i livet har en mening, jag är helt säker på. Någonstans. Allt i livet har en mening. Alltid finns det lite hopp. Någonstans föds en liten gryning. Och någonstans gror en liten knopp. Ja. Lätt att vandra lite vilsen. Att inte riktigt veta vad man ska ha. Att hitta anledning att älska. Och en möjlighet i varje dag. Stjärna lyser klar i natten. Visa vägen jag ska gå. Stjärna lyser klar i natten. För vägen som jag vandrar, ja det är vägen utan hopp och tro. Yep. We'll be right back.
lyser klar i natten. För vägen som jag vandrar, ja det är vägen utan hopp. Åh, vägen som jag vandrar, ja det är vägen utan hopp. Åh, vägen som jag vandrar, ja det är vägen utan hopp. Ja, det var ju slut då med det här roliga. Tänk att man på en ringning kan träffa tre människor som man tycker oerhört mycket om. På olika sätt. Anna på ett fantastiskt sätt. De andra på ett annat sätt. Så är det. Tack för mig och kul i jul och vi syns imorgon. Nej, det gör vi inte alls. Jo, det gör vi. Nej, vi syns ikväll. Klockan 7 på knapptryckarna så ska jag och Emil med Joel pratar lite grann om saker som händer i EU och hur vi kan påverka saker i EU. Det är fantastiskt. Emil är en guldkloss och Joel är en guldklimp. För att inte tala om de andra i både styrelse och i organisation och medlemmar och alla ni som bara sympatiserar utan att ens vara medlemmar. Bli medlem och bli medlem i Tandhälsoförbundet också. Det tycker jag. Tja på er. Tja på.